PTV, oberoende, piratistisk media, skapad och finansierad av tittarna. Åh nej. Okej. Okay. Vad är det nu då? Det verkar som att jag inte kan kontrollera scenen längre. Varför inte det då? Vi sitter fast. Vi får göra så här idag, Otto. Vi får skita igen. Det är okej. Okay. Jag satt och doglade mer igår. Men har inte riktigt hunnit göra någonting idag. Vi gör så här helt enkelt. Oh, gud, det här var den kaosigaste öppningen någonsin, tror jag. Kolla här. Jag har inte ens lyckats ställa ordning det från när vi streamade igår. Fy fan, Otto. Ja, allting jag ser är en jävla ruta med... Ja. Ja. Kolla nu då. Det är inte bättre. Nej. Sådär. Och inte bortkringlan här. Och inte streamar du till mig. Fan har du gjort nej, idag? Nej, nej, det här är oacceptabelt. Sådär. Vi har i alla fall den. Vi kan göra så här också. Så. Vi får leva med det här. Vi får leva med att det är så här. Det blir ingen raccoon. Det blir ingenting. Men fan vad irriterande. Vad konstigt. Aha, jag fattar vad som är fel. Och jag tror jag bara fixar det. Ni får leva med det här. Under tiden kanske vi kan göra så här. Vi drar igång någon gammal klassisk film för att titta på sådana. Oh shit. Jag fattar vad som är fel. Problemet om man öppnar saker i fel ordning är stort. Lite typiskt Windows-problem. Okej, okay. Vi är tillbaka alldeles strax. Ni får lyssna på outro. Kuken ut. Nej. Nej, stoppa in den igen, Miss Midget, så du snäll. Okej, där. Så, nu är Ableton igång igen. Vad bra, va? Där får vi en liten applåd. För er som vill ha någonting att kolla på medan kringlan fixar här, men nu kan jag länka Jimmy Åkessons tweet som vi ska prata om lite senare till i chatten. Tweeten är helt fantastiska. Alltså helt fantastiska. Med det sagt så. Pua, I made it! PTV, av Statar jävlar, för Statar jävlar. Det är onsdag! Den 4 maj 2022 har sett vi steg och steg bort från underbara Manhattan mitt på Kungsholmen. Den har fantastiskt 11 grader soliga Stockholms stad. Det har varit fantastiskt väder. Folk har varit ute och haft det trevligt och kastat stenar på varandra. Jag har ingen aning om vad folk gör nu för tiden. Jag läser bara online. Det är fruktansvärt. Alla kommer dö. Våra medier vill prata om bland annat det här. 87 misstänkta för brott under påskupploppen. Polisen har identifierat 130 personer som deltagit i påskupploppen runt om i landet. 87 misstänks för brott, varav 10 redan är frihetsberövade. Enligt Jonas Hysing, nationell kommandant, kan ytterligare 200-300 personer komma att identifieras och lagföras. Så mycket för att ingen skulle gripas alltså ungefär. Beslut om kan komma den 15 maj ska ha extra möte om NATO. Socialdemokraternas beslut om NATO kan komma den 15 maj, säger partisekreteraren Tobias Baudin till TT. Det är då man alltså kallar till möte. Och Ungern kommer använda veto för att stoppa EU-förslaget. Och vad då, undrar ni kanske så här, vad är det för något EU-förslag? Det är ni alldeles rätt i, nämligen, tror det eller ej. EU ser ut att ha lämnat ett förslag om förbjuda importen av rysk olja.
Naturligtvis vill inte Ungern eller de andra höger, vad ska vi säga, högernationalisterna att det här ska inkomma. Olje is good! Vindkraft is bad. Och vänster och PK, som ni säkert vet. Ryska styrkor samtidigt har tagit sig in i stålverket i Azovstal. Ryska styrkor har tagit sig in i stålverket i Azovstal i Mariupol, rapporterar Sky News med hänvisning till ukrainsk journalist. Som ni vet är det jobbiga scener i en stad som har försökt evakuera det sista som finns kvar, och mycket kidnappningar också och så vidare. Borgmästare, tunga strider vid stålverket, har tappat kontakt med soldaterna. Man har även tappat kontakt med soldaterna där. Samtidigt från Ryssland, ryske överrabbin Lavrov bör be judarna om ursäkt. Den ryska judarnas högsta religiösa ledare, överrabbin Berlazar, kallar utrikesminister Sergej Lavrovs uttalande om Hitler chockerande. Det är ju lite märkligt att han reagerar nu. Fruktansvärt massa chockerande uttal från dem, får man säga. Men skitsamma. Rikspolischefen köper faktiskt kritik. Finns alltid saker man kan göra bättre. Det är klart att det ligger någonting bland den kritik som riktar på polisledningen från bland annat Polisförbundet efter det våldsamma upplösning som inträffade i fredags under påskhelgen, säger polischef Anders Thornberg. Ingen är väl egentligen så nyfiken över det. Det är ju en liten truism. Man kan väl alltid göra allt bättre. Med det så trycker jag på knapp nummer 6 här. Börja. Och så är vi i vår halvvanliga view. Vi kan hoppa över hit så ser ni kanske bättre eventuellt. Vår halvvanliga, väldigt mörka view, ja. Ja. Ja, den är lite mörk. Det blir bättre att jag släcker. Ja. Nej, jag har byggt världens största så här... jag vet inte, typ tempel. Det är bara det att det ligger fram. Jag vet inte, liksom inte jag vet inte, jag blev helt, jag gjorde något helt annat än vad jag skulle göra när jag satt och jobbade med det nu sist. Men det blir nog bra. Ska vi hoppa in i det där med Kakan och Jimmy direkt kanske? Vill du berätta vad som har hänt här, Otto? Ja. Kakan Hermansson har ju tidigare yttrat en del intressanta åsikter om poliser. Till och med jag tycker väl hon har gått lite väl hårt ut ibland, men ja, får stå för henne. Mm. I kontrast till att Ebba inte fick gå på Elle-galan, så har man lyft då Kakan som var en utav, eller var väl liksom MC ska man säga. Hon ledde väl Elle-galan i sin fantastiska klänning. Och det gjorde ju en del högermänniskor väldigt arga. Och det har ju Jimmy valt att kapitalisera nu på genom att säga till Järvaveckan att som Karin, det här Kakan ska vara väldigt engagerad i tydligen. Att om Kakan är med i Järvaveckan så kommer inte jag. Mm. Och med tanke på Järvaveckans, alltså... Det är väl rätt vänsteraktig organisation som ligger bakom det där. Så har jag starkt förtroende för att vi kommer få ett jävla vecka utan Sverigedemokraterna. Vilket, ja. Mm. Och jag håller faktiskt med Folkestan där att jag är ju verkligen inte heller förtjust i Kakan. Men jag tar nu Kakan före Jimmy varje dag i veckan. Och det är lite som för mig. Ponera att du ska ut på stan och liksom äta på en superfin restaurang som du har längt efter så jävla länge, och så kommer du dit och så ser det stängt, hälsovårdsnämnden har stängt eller det har brunnit eller whatever, och så har du välja på mellan liksom, ja men en påse hundskit på marken och liksom en kokt tråkig varmkorv. Ja, den här kokta tråkiga varmkorven kanske inte är det roliga att ta till, men det är den du kommer välja. Mm. Och ja, det är väl lite så jag ser det. Sen tycker jag framförallt att den tweeten jag tog upp där, ja, jag ska öppna den här kanske. Jag kan läsa upp vad Jimmy skriver där i sin Twitter-rant. Järvaveckan får välja. Var tog du? Kakan Hermansson eller Jimmy Åkesson. Den senaste tidens utveckling med ramadankravaller innefattade grovt våld i uppenbart syfte att döda poliser. Har aktualiserat behovet av sammanhållning och rakryggat stöd för polisen och för det svenska samhället i stort.
Nu figurerar uppgifter om att årets upplaga av Järvaveckan, en politikervecka i norra Stockholm, återigen genomförs i samarbete med den mycket hårt kritiserade extremvänsterprofilen Kakan Hermansson. Kakan Hermansson har genom åren gjort sig känd för en rad politiska, extrema och direkt stötande uttalanden, inte minst hatiska inlägg om svensk polis. Jag kommer idag att meddela arrangörer att jag inte avser närvara och hålla tal på årets Järvavecka, vilket tidigare planerats, om denna person på något sätt är en del av deras evenemang. Järvaveckan får helt enkelt välja polishataren Kakan Hermansson eller partiledaren Jimmy Åkesson. Jag uppmanar andra inbjudna partiledare att ställa samma krav. Det får faktiskt finnas någon gräns för tokigheterna. Svensk polis förtjänar tydligt stöd från Sveriges politiska partier. Ja. Och när vi ändå pratar då om det här, den här den här mustande känslan av att försvara polisen och demokratin som Jimmy har, så kan vi uppmärksamma våra fantastiska tittare på att Jimmy Åkesson åkte ju på en färja precis när de kom in i riksdagen där tillsammans med sina partikollegor, där de direkt attackerade journalister och det därmed direkt attackerade demokratiska grundvalar. Det var alltså en journalist som hade wallraffat och tagit sig in i deras led och filmat och tagit foton, bland annat de sjunger kampsånger om statsministern och, eller Olof Palme var det, han var inte statsminister då, och hans fru Lisbeth, och om de skulle skjutas och allt vad det var. Sen har man då anfallit den här journalisten, brytit sig in i hennes hytt genom att säga att man var någon man inte var, och tagit denna journalistiska arbete, och sen är det försvunnit, det vill säga man har kastat det i havet. Så att, Jimmy Åkesson, innan du ska börja sätta krav på demokratiska valar och liknande, så ska du nog sopa in framför din egna bruna jävla dörr. För du står inte under något sätt för demokrati i min bok. Nej, och jag menar, det går ju liksom, alltså, det har helt, som Susanna Kierkegaard skriver, det har slagit slint i huvudet på honom. Liksom. Du har ju gnällt om det här och sagt hur det här, man får inte hålla på, sen liksom cancelar du själv. Så alltså, du förstår vad jag menar, det är hela den här grejen så här. Du kan liksom inte ha det på alla möjliga olika sätt. Och det är också så här, vad man kan förstå, så är det ju liksom, det jag har inte fått liksom någon form av officiell bekräftelse på att det var för att det var Kakan som sa att, alltså, som var det som var, gjorde att Ebba inte kunde komma. Det känns, allting känns bara väldigt bekvämt för dem. Så, men det är så jävla komiskt. Och det är från start, man valde ut Kakan. Så ställde Kakan mot Ebba. Ja. Så att det var inte någonting som har blivit, alltså, jag tror inte Kakan var den som hade någonting emot att säga. Jag tror snarare att Kakan hade nog gärna debatterat Ebba om saken. Ja, L har till och med bekräftat motsatsen, att det här var ett beslut ifrån L. Så allting som de håller på med nu är någon sån jävla plågsam, pinsam, alltså det är så löjeväckande sandlådeskit. Det var inte så här. Det var Kakan som inte ville ha mig där. Och sen bara, nu får inte jag vara med i det här, för där är Kakan. Och sen är det liksom, försök inte. Gud, det är så plågsamt. Och samtidigt liksom som de sa, det är ju demokrat. Det är ju ni själva. Sluta hålla på och säga att ni ska skjuta, låta polisen skjuta av människor. Ett bra tips om man vill försöka låta eller verka demokratisk, det är till exempel att inte säga att militären ska kunna gå in i förorter vid upplopp. Ni är befängda. Det är ju dumt i huvudet. Eller som de också var ute och sa, att man ska riva förorten. Ska ju nog riva hus i förorten. Det är förslaget. Inte djupare eller mer genomtänkt än så. Ni är ju liksom tappade i huvudet bara. Jag fattar inte. Det är så här. Jesus Christ. Centralens tweet om det som svar. Siri, vad är storhetsvansinne? Jag hittade det här. Länk i Mjokessons tweet. Savit. Cancelkulturen har verkligen satt sig fast i alla deras. Men det är också ett sånt, det är också en sån riktad dum cancellering. Det är så här, men riktar den rätt då?
Ni får väl rikta den mot L. Och vem bryr sig om L-galan? Jesus Christ, vem bryr sig? Det är verkligen där, och du vet, stånga sig fast på att peka på en liberal skitelit som man på något sätt sen beskyller för att vara vänster, quote unquote, och nu fan det ska betyda. Liksom allting blir bara plågsamt. Hela skiten var plågsam att titta på. Jag vet inte varför de håller... Sen så grädda på mos bara, jag vill inte... Då kommer inte jag på Järvaveckan om den personen jag har utmålat som min fiende. Nej. Okej. Jesus Christ, vem fan bryr sig? Så, alltså jag kan säga första gången jag tvingades höra om jävla L-galan var när Bard var ute med sitt jävla cancer-tweet. Vi såg ju då och satt och garvat. Hans jävla totala hjärn. It's over and dead! Ja, jag håller med om det. De lyckas oerhört väl med att hela tiden få ut den här skiten i media. Och det vore väldigt mycket bättre om media bara lärde sig ignorera den här typen av uttalande. Men det har man inte. Och det leder till klick därför att folk blir sura. Sen sprids det också online. Men det är ju också värt, det är också värt att faktiskt förstå vad det är som händer. Och det är också värt att titta på det och och iaktta exakt hur löjligt det är. Därför att det här är fan befängt. Otto, jag fick den här. Den här är fin, va? Nu ska jag kanske streama till det också. Få igång det. Den här måste alla köpa. Pessoe. Pussilikansete. Ja, jag tror att det är lakansett. Pussilakanasetti. Tror ni att jag har rätt? Känns som jag kan ha det. Den här måste... Om raccoon är pussy på finska så är du ännu mer raccoon. Jag tror att vi borde kolla... Jag tror att det är Pessoe kan vara det. Tror du inte det? Vi måste kolla. Vi måste ta translate. Man måste veta det. Så du tolkar det. Menar du då att Jimmys utspel om att han inte kom på Järvaveckan och kakan är där bara ett mediastunt? Finish. Kent hade hoppat den. Ett besök på Elgalan hade inte skadat med tanke på Kringlands garderob består av tre kvartsskjortor och tibetanska morgonrockar. Det är sant. Alltså jag borde gå på Elgalan. Det passar in så jävla bra. Men det är så jävla det är så nonsens. Allting är så nonsens. Det är så tröttsamt bara. Det är så plågsamt också att se... Jag menar att liberala media vältrar sig i det här och tjänar pengar på den här skiten. Det är ju självklart. Jag menar, de är höger. Punkt slut. Det är ju liksom inte... De kommer hålla på att vältra sig i de här låtsasfighterna. Självklart. Zamani. Nu ska vi se. Brud? What? Why? Såklart så. Också flera gånger som Jimmy inte har medverkat på närvaro på Järvaveckan. Ja. Ja, alltså det hade inte varit första gången. Är du god eller gal? Är du god eller? Ja, jag tror att det här snarare än ett mediastund, för media har Jimmy redan. Om man går utanför dörren så har han garanterat två journalister där redan. Jag tror snarare att det här är ytterligare ett sätt för Jimmy att liksom bygga upp muren med sina följare, vi mot dem grejen, att de bara bygger på med det. Här däremot så är det precis som Kringland säger. Det här kan vara ett snedsteg av Jimmy ordentligt, för att de pratar extremt mycket om cancelkulturen. De här libertarianerna som, eller de som kallar sig för libertarianer som egentligen är SD-are liksom. Och som missnöjesröstar på SD fortfarande trots att de är så stora som de är och liknande. Det är ju alltså det är de som riskerar att lämna honom om man då kan påverka att ja, Jimmy, det här är ju faktiskt cancelkultur det du sysslar med liksom.
Ja, alltså det är någon form av, det är någon form av helt idiotisk cancelkultur, därför att alla som är intresserade av att faktiskt försöka ta reda på vad egentligen handlar det här, men Ellegalan, okej, okay, men fine liksom. Det är så här. Men det är samma grej, det är alltid så här anti-PK, ja, men titta på de här cringe-personerna, alltid hela världen är deras fel. Liksom, okej. Okay. Jag kan försöka, jag liksom, hela det håller på att brytas. Det är lite också att SD ska ha en egen gala, de så kallar det för Heilgalan. Det håller ju på att saboteras helt också. Jag postade det igår. Slängde jag in den här också. Det var ganska kul. Alltså till och med så här såg, vi får se om det här är mjukat nu, men det var så jävla bra att ha. Det här är alltså Joe Rogans egna sub, där också det här håller på att kollapsa helt för dem. Alltså i USA är det ju liksom, folk är lite mer intresserade, liksom börjar på allvar se igenom den jävla skiten. Men det, så det har blivit, this post has been removed by the moderator. Det är alltså flera poster som har blivit borttagna från Joe Rogan, som är, du vet, det är ju liksom the peak of free speech. Jada, jada. Kommer ni ihåg för övrigt att vi är ju bannade från att göra meddelande på Riks? Japp. Yep. Videos. Alltså det, ja. Det här är ju ingenting nytt. Den här typen av att man själva verkar bedriva cancelkultur. Eller så här, ni vet att vi måste ge polisen rätt att avrätta folk. Det är det enda sättet vi kan behålla yttrandefriheten. TM. Liksom bara så här, vad fan snackar de? Jo. Men den här är ganska kul. Då är det någon som skrev så här. So yesterday, Ahmad was posting right-wing political memes on the 2nd of May. On the 3rd of May, after the conservative stacked Supreme Court directly attacked abortion law, now is when politics are off-limit for the month of May and issuing temp bans for bringing it up. Do I have that right? Hasn't this entire fucking sub been absolutely beside themselves about the free speech the last month? But now is the time to clamp down on things? Fucking pathetic. What giant pussies you guys are. Och sen svarar en mod, och det här är ganska kul. Hela subben är i en uproar, och alla sitter bara och mobbar republikaner för att de inte liksom mobbar högern för att de inte begriper ett skit. Alltså det är en rolig läsning. He's deleting his post history, lol. Why is he even posting about political memes and crap when he isn't even American? Republican, not Reddit man. Alltså, det är roligt att se. Och alla vill bli bannade. You are taking advantage of our free speech policies. Probably the funniest cell phone I've seen on the internet. Så. Jag vet inte. Alltså jag tror liksom det kan inte hålla väldigt länge till liksom, för det är så här absurditeten i att hålla på med free speech på det här sättet, men också i att hålla på vara någon form av anti-cancel culture samtidigt som allt man håller på med är olika former av cancel culture i varenda jävla uttalande man gör. När liksom Ebba Busch Thor är ute och säger att vi ska cancela liksom människor, polisen borde skjuta skarpt. Liksom, det är den ultimata formen av cancel culture. Jag menar, sorry om att människor som har med lite demokratiska nerver i sig själv tycker att det låter som en fett korkad lösning. Det är faktiskt rätt fascistisk lösning på problem. Men jag menar, du kan ju räkna med att liksom att du får lite blowback. Liksom. Och så ska, är det liksom, I'm a victim. Nah, bra. Ja, nah. Ladda ner alla stenar så att det inte finns några stenar kvar att träffa. We are all living in America. Ja, men typ. Alltså, vi är ju det. Hade varit kul att se Kaka dyka upp på sommarfestivalen i Sölvesborg. Rollfarspelpadden. Vilka ska Piratpartiet göra en gång senare? Det har jag faktiskt ingen aning om. Du kanske kan svara på det, Otto. Piratpartiet ska göra en stegkastningen. Nja, det vet ju fan om jag kan. Vi är inte Piratpartiet här på den här kanalen. Så jag föreslår att ni ställer frågan till Piratpartiet.
Jag, det kan man göra på vår Discord-server. Det kan man göra på vår Discord, precis. Jag kommer däremot ställa upp i valet för Piratpartiet och jag kommer bara driva cannabisfrågan. Så att om inte du vill prata cannabisfrågan så kan jag inte svara den. Av dem, vad ska man säga, känningar jag har inom partiet, så tror jag på att, vad ska man säga, att agera roten av problemet snarare än att börja bura in folk till höger och vänster. Men det är något som partiet i helhet får svara på. Jag har inte sett några uttalanden kring de här kravallerna. Och det är för att, ja, det är en så jävla icke-fråga. Ja, jag menar, och som jag säger, alltså det hela är inte så jävla, det hela är inte särskilt komplicerat på, eller man kan säga så här, och jag vet inte hur, vi har ju pratat om det här tillräckligt många gånger nu, men polisen avgör om du får eller inte får demonstrationstillstånd, och det gör de redan idag. Det är ungefär den här totalt idiotiska debatten som var mellan Centerpartiet, liksom den här Åkesson om demonstrationsfriheten. Ska vi flytta Annie Lööfs valmöten? Vadå ska vi flytta? Så här? Polisen kan och bör byta tid och plats för demonstrationer om det krävs med hänsyn till allmän ordning. Det menar Centerpartiet och Annie Lööf. Det är så det är. Det är så det är. BB. Polisen avgör. Du kan fortfarande åka dit och bränna Koranen om du vill, men du kan inte göra det under polisbeskydd när och hur du vill. Punkt slut! Det är ett befängt... Alltså, har verkligen Jimmy Åkesson tänkt igenom det här? Vill han verkligen att, som han kallar för, klimatligister ska ha polisbeskydd när helst de vill, var helst de vill? Och sen ska polisen kunna skjuta skarpt om folk börjar bråka med dem. Är det verkligen så? Tror du verkligen på det? Det är så ogenomtänkt. Det är så fullkomligt korkat. Polisen är skyldig att skydda en fredlig manifestation. Polisen avgör om de känner att de kan eller inte kan skydda en fredlig manifestation. Så här är det. Om Annie Lööfs valmöte var under ett terrorhot, vilket verkar vara vad SD implicerar här. Men jag kan lova, om SD kände att man ville gå tillbaka till sina högerextrema rötter, så skulle det mycket väl kunna vara så att polisen gör en säkerhetsbedömning och säger till Annie Lööf att ja, nej, jag är ledsen, ni kommer behöva gå en annan rutt, eller vi kan inte garantera säkerheten på det här eventet. Specifikt när politiskt, vad ska vi säga, labila situationer. I det här fallet att bränna koraner är bara för att provocera folk. Det är den enda poängen med det hela. Det finns liksom så här, du bränner inte en jävla bok i yttrandefrihetens namn. Det är så patetiskt. Alla fattar ju det. Det är så barnsligt. Det är som en treåring här är det verkligen. Jag får säga vad jag vill. Det är så här, luften är fri. Så är det inte. Du åker på stryk. Du kan inte ha polisbeskydd när som helst. Jag får inte polisbeskydd när jag går på krogen. Jag vill ju ha det. Det är min yttrandefrihet att få säga obekväma saker ute till fulla människor. Nej, det är det inte. Är du ett större, mer etablerat parti, då kommer du nog kunna ha fördelar av det. Och är det så att du gör demonstrationer årligen, så kommer du säkert kunna ha fördelar och polisen kan vara förberedd på det. Men nej. Och gången man skulle varit upprörd över det här var ju när polisen skärpte de här lagarna 2008. Jag kan tycka att polisen bör ge flera sådana här tillstånd. Framförallt är det ju miljörörelsen som har oerhörda problem och kunna få tillstånd, till exempel, och flyttas ofta. Det vore bra om polisen hade resurser framförallt att skydda mer etablerade rörelser som faktiskt har en politisk vilja och inte någon random dansk peddo som vill bränna en koran. Alltså jag känner där, det är bara sånt jävla... Det är bara så här... Really? Det är bra. Känns värda resurser. Vad jag menar är när man söker, du får inte tillstånd. Tycker man att man ska läsa böcker istället för att bränna dem eller skänka bort? man kan testa med att läsa böckerna. Men alltså folk som går på att det här handlar om yttrandefriheten på det sättet blir också så jävla sjukt. Därför att om något är det demonstrationsfriheten som
diskuteras. Eller huruvida polisen gör rätt bedömningar i de här fallen. Det är det som är intressant. Ja, absolut. Polisen ska ta politisk hänsyn till demonstrationer. Ja, utan tvekan. Och då får du förstå vad vi menar med politiska hänsyn. Om det är så att det är en random jävla dansk pedo som ska bränna en koran. Om du har valet att hjälpa och beskydda den. Och valet att kanske hjälpa första maj. Liksom hundratusentals människor på första maj. Så tror jag att du väljer det som har störst genomslag. Liksom. Det vill säga någon form av fringe. Att bara välja att beskydda folk som bara är ute för att provocera är dumt i huvudet. Alla fattar det här. Det är självklart man gör sådana prioriteringar. De prioriteringarna görs hela tiden. Det är som om högern har så här vaknat upp helt plötsligt. Helt plötsligt från något jävla fittigt håll. De har aldrig varit ute och protesterat. De har ingen jävla aning hur det funkar. Och nu bara, varför får inte alla tillstånd att demonstrera? Min yttrande, bara, men Jesus Christ, bra. Välkommen. Det är fint att du har varit så bortskämd i hela ditt liv. Att du har att du liksom äntligen har kommit fram till det här. Ja, alla utom högern. För det var bortskämda hela vita snubbar. Aldrig försökt protesta hela sitt jävla fucking liv. Alltså, det är ju exakt det som är grejen. Sverige har bostadsbrist. SD, riv byggnader. Ja, men exakt. Vi ska prata om det. Det är 2 dagar har det kommit sådana här fantastiskt smarta förslag från SD. Som i stort sett går ut på, Sverigedemokraterna sa under presskonferensen att man sannolikt kommer att behöva riva byggnader i utsatta områden för att komma till rätta med kriminalitet och utanskap. Det som är intressant med det här är att man inte säger någonting annat. Så nu är man ju liksom, jag vet inte, man har gått så här full spin på den här kakan. Alltså vi ska bara säga så mycket fascistiska saker som vi kan. Utan att överhuvudtaget lägga fram, men vad är förslaget? Du ska bara slänga ut folk. Är det så du löser? Du känner att vi löser bostadsproblematiken genom att riva bostäder. Och sen ska de försöka hitta på då vad det är för dem, som de egentligen menar. Men allt det här är ju bara liksom totalt jävla skitsnack. Det är också så här. jag vet inte riktigt var man ska börja. De försöker modellera efter ett danskt grej som inte ens har kommit igenom högsta domstolen där i Danmark. Bilda ett medborgargard och köp lite sköldar av hårplast så kan anordna möter utan polishjälp. Den starkes rätt. Ja, 1. 2, så här. Du kan bränna en koran vart fan du vill. Ingen kommer döma dig. Det är det som är din jävla frihet. Men om någon kommer fram och slår dig på käften, vad händer då? Jo, då har de begått ett brott. Då går du och anmäler det till polisen. Och så blir de dömda förhoppningsvis. Det är ju, det är så här funkar det ju. Liksom. Det är ju inte så här. Jag tror någonstans begriper alla det. Att man kan inte ha polisbeskydd överallt. Och om det nu är så. Och är det så att du till exempel bildar ett medborgargarde för att gå ut och protestera och slå på folk då, eventuellt, eller provocera saker, då kommer du också bli dömd. Det är liksom, that's gonna happen. Eller till exempel om du protesterar genom att lägga dig på en väg så kommer poliserna komma och släppa bort dig. Men jag tyckte inte lät så mycket så från högersidan. Jag tyckte de hyllade. Högern har ju stått och hyllat karavandemonstrationerna. Trucker-karavanerna som blockerade vägar för miljontals människor i flera veckor. Då hörde man inte upprördheten över det. Där i vanliga arbetare hörde man inte så mycket då. Jag menar, men till slut så kommer ju naturligtvis polisen dra bort det om du inte har tillstånd och om du stör ordningen liksom. Kenta. Svaga människor som inte kan överleva tormen med tystat av pöbeln, helt rätt. Men du, förstår du skillnaden? Ja. Jag menar, du begriper väl, du förstår väl att det är så här. Att om du, Kenta, går ut och irriterar någon så riskerar du att åka på stryk. Du vet det. Jag menar, det här är ju liksom, måste man säga, är vi tillbaka vid att vi måste så här, informera folk om så här, de grundläggande, de mest grundläggande, liksom, de gör ju någonting olagligt när de slår dig.
Men det är liksom, det kan fortfarande hända. Jag har inget emot lite smisk. Nej. Alltså grejen är ju den att försöka, vad man försöker göra hela tiden är att försöka provocera fram våldsamheter från den andra sidan. Hela tiden. Du, Otto, var är du? Ja. Jag kom tillbaks. Okej. Okay. Ja, men SD har fortsatt att spotta ut mer eller mindre fascistiska förslag på sistone. Bland annat rivbyggnader i utsatta områden. Jag ska säga så här. Det är inte omöjligt att man kan komma fram med förslag där delvis ombyggnationer, reparationer och så vidare av byggnader i förorten kan vara positiva. Men det är naturligtvis inte vad de säger. Man ska ändra bostadsbyggnationen genom att riva bostäder. Alltså, och det finns ju liksom då ingenting som kommer med hur ska ni då lösa, var ska de bo? Hur ska ni ersätta dem? Hur ska ni fixa? Varför? Vad har ni, utan lösningen är inte att göra någonting annat utan att riva bostäder för folk. Det är liksom... Bara så här. Har du bemött den här om att du vill att polisen ska ta politisk hänsyn till demonstrationer? Mm, ja. Du har gjort det, okay, men då så du behöver inte ha det. Kan vi få se vad han sa då? Alltså i helhet och inte bara i rubrik. Ja, vi kan lyssna på den. Kollat på den eller? Nej, vi kan lyssna. Det danska gettopaketet där fanns det i alla fall planer, jag vet inte hur det gick med det, men det fanns planer på att riva 1000 bostäder i ett område. Utesluter ni något sånt? Eller kan man se liksom hela områden som raderas bort? Det kan ju finnas ett behov av att ändra bostadsbyggnationen där. Sen så tror jag att i många fall kan det räcka med att man går in på andra sätt och exempelvis omvandlar hyresrätter till bostadsrätter, säkerställer investeringar. Alltså, egentligen så skulle vi ta upp det här med Aydin, för jag vet hur rasande han kommer vara på det här. Jag som är inneboende någonstans kan säga att jag är rasande på det här. Vi ska riva några bostäder, de ska renoveras om något. Riv och omvandla till bostadsrätter. Det är ju intressant, vi har ju redan omvandlat större delen av hela jävla Stockholm till bostadsrätter. Det har inte löst ett jävla piss. Hur skulle det på magiskt sätt lösa någonting nu? Det enda det har gjort är att det är en jävla massa gamlingar med 3-4 lägenheter tomma. Att kommunerna och de kommunala bostadsbolagen visar ett engagemang i de här områdena. Men absolut, det kommer sannolikt finnas byggnader som behöver raderas för att bygga upp nya. Ja, okej, okay. Men det är faktiskt fine. Jag tycker det är fine. Nya miljöprogrammet. Riv upp 1 miljon bostäder. Exakt. Riv bostäder. Det är också... Alltså problemet med att hålla på så här är att vad han borde säga här är bara jag har ingen jävla kommentar på det här. Det är också så dumt att hänvisa till det danska eftersom det inte har gått igenom. Inga bostäder, inga människor, inga problem. Nej, men jag kan säga att vi kommer inte ha en lång ytterligare utläggning om varför det inte är så att bostadsrätter löser bostadskrisen. Men jag kan säga så här, det enkla man kan säga är att det har inte hjälpt någon jävla bostadskris. Och det är inte vad byggherrarna är intresserade av att bygga till att börja med, vilket är ytterligare ett av de större problemen. Vad man måste sätta press på är kommunerna och se till så att man kan tvinga upp bostäder. Alltså se till så de som faktiskt köper marken och som ska utveckla den bygger på utsatt tid till exempel. Och att man ger upp mer mark för att bygga nu, inte för att sitta och hålla på den. Nej, Sundbyberg flyttade exempelvis en stor del av sina S-väljare till Kista genom att sälja ut bostadsrätter. Ja, alltså det är ett jättebra sätt om man vill segregera sönder samhällen. Men jag skulle inte säga att det är någon form av lösning på ett problem. Och det blir också groteskt att säga att vi ska... Alltså problemet är här. Är man intresserad av att faktiskt lösa och ta tag i segregationsproblem? Vad man till exempel kan göra då är att försöka göra de här områdena attraktiva. Men det kan man göra på många olika sätt. Vill man se till så att man har blandat, då ser man till att det finns hyresrätter och bostadsrätter i ungefär lika mängd överallt. Inte tvärtom.
både låginkomsttagarhus och höginkomsttagarhus. Det är vad man försöker jobba för. Det här är ett totalt kont. Jag menar, om målet är att späda på segregationen, då är det bra. Jag kan säga att det finns mycket bostadsrätter i de här områdena redan nu. Så det är ju liksom inte det som i sig kommer att lösa någonting. Det är också så att det finns väldigt mycket mark att bygga på fortfarande. Om man skulle vilja få kommunerna att bygga. Varför skulle man aldrig kunna lösa det? Är det lagligt att anordna torgmöte utan tillstånd? Alltså, Kenta, du kan få göra ganska många saker om du vill, om du nödvändigtvis vill. Däremot, som sagt, om du anordnar någon form av demonstration utan polisens information kan de avhysa den om de tycker att du stör ordningen. British Petroleum posts highest quarterly earnings in 10 years. Jag tog den här bara, men jag har läst nyheten också. Man har lyckats... jag tycker bara att den är lite rolig. Den är rolig i sammanhanget när vi har rekordvinster i alla våra energibolag. Förenade Arabemiraten vill köpa din vårdcentral. Den här tycker jag också är lite rolig. Kringlan, mm-hmm. Skulle du kunna förklara reporänta för mig? Nej. Okej, okay, då skiter vi det. Budet för den svenska budet för den den här, alltså, jag ska läsa den här. Budet för den svenska sjukvården ligger på 141 miljarder kronor. Nu är svensk välfärd så het att Förenade Arabemiraten kan inte prata idag, så jävla trött. Så het att Förenade Arabemiraten vill köpa den. Vårdbolaget Capio har nästan 900 000 listade patienter. Det driver över 100 sjukhus, specialistkliniker och vårdcentraler runt om i Sverige. Och nu är det på väg att köpas upp. Nyheten dök först upp i SvD Näringsliv. Budet för den svenska sjukvården ligger på 141 miljarder kronor. Nu har förstås kritik växt. Ska svensk sjukvård ha ägare som anklagas för tortyr och har dålig koll på mänskliga rättigheter? Just nu verkar svaret vara, varför inte? Bolaget Capio går bra. Förra året låg omsättningen på 13,3 miljarder kronor. Och 640 miljoner av dessa kom direkt från skattebetalarnas ficka i form av statsbidrag. Capios ägare Ramsay Santé, som är en av de som är på väg att köpas upp, har min munter årsredovisning när det gäller den svenska marknaden och Capio. Ramsay Santé fick statlig ersättning i regionen för både förlorade intäkter och ökade kostnader förknippade med covid-19, främst i Sverige. Det fortsätter med en munter prognos för framtiden. Vi väntar oss stark tillväxt i våra nordiska affärer. Att en del reagerar på minst sagt tveksamma ägare är bra, men det är också så att vi har bäddat för det här. Vi prövar generellt sett inte vem som ska äga verksamheter, inte ens om det lever och frodas på svenska skattekonton. När systemet främjar vinsten framför allt, då är det bara en tidsfråga innan vem som helst sniffar upp den lukrativa svenska marknaden och lägger ett bud. Jag kommer inte ihåg vilka moderater som var inblandade i Capio riktigt. Men de lär väl bli glada. Jag vet inte. Så här, det som är så chockerande är så här, eller på något sätt är det lite kul att se folk som... På ett sätt är det ju så här. Om vi ska ha, det här är ju följden av en marknadsekonomi. Att pengar centreras, företag centreras. Små skapare trycks undan. I slut. Därför att du liksom, naturligtvis finns det ju inget intresse för de stora att bli utmanade. Och det här är ju någonting man försöker motverka normalt. Men vi lever ju inte riktigt i den världen där vi försöker motverka det här. Tyvärr. Och jag menar, följden blir ju att ägarna är så långt ifrån vad de faktiskt gör. Att det är liksom, allting handlar ju bara om vinst. Jag menar, de ägarna som är så pass stora, de är ju inte intresserade av att ge svenskar en bra vård. Det är inte därför de äger bolaget. De är intresserade för att det är bra avkastning. Och de kommer se till att tillsätta chefer och underlydande som följer de råden. Du har alltså en förklaring i chatten. Ja, jag har sett det också. Jag ska ta det alldeles strax. Men just det här, alltså... Ja, och
Duk. Jag är helt förstummad över allt det här, hela den här grejen. För att det liksom, Kina ska hantera säkerheten på Arlanda. Förenade Arabemiraten ska hantera sjukvård. Alltså... Mm. Är vi liksom allvarliga med det här, eller? Ja, återigen, jag är så glad att jag träffade dig, Kringland, och att du ska fixa en båt. Ja, det är lite mörka nyheter nu. Ja, men jag vet inte, vi får väl se om det går igenom. Problemet är att vi hade någonting som kallades för Konkurrensverket tidigare som skulle se till så att så här inte handlade. Alltså, man kan säga så här. Någonstans fanns det en tid då alla förstod att den fria marknaden skapar en rad olika problem. Ja. Och de problemen ska man försöka åtgärda. Nu köper du att du köper upp ett privat bolag. Ja, men det är att vården är ett privat bolag är ett problem i sig. Om det hade varit så att vi hade en statlig svensk ägd sjukvård som sen kanske liksom ja, så kanske det fanns en privat vårdcentral för de som ville betala och slippa stå i kö med pöbeln. Då hade jag inte haft problem med Förenade Arabemiraten köpte den här privata kliniken. Men, alltså, Capio som jag såg på bilden, som det verkar vara de som de ska köpa, de är liksom, för väldigt många, framförallt utsatta områden, så är det liksom Capio som är det enda alternativet. Jag är så glad att jag fick en homoerotisk utsändan från 8-9000. Det var väl mest snällt, tycker jag. Det tycker jag den drar ifrån. Ja. Och jag smakar, förlåt, jag vet, men jag är också suktad. Jag tjatar på kring hela tiden. Ja. Mm. Men det är ju problemet, och jag tror också så här, alltså som vi pratar om ofta, Sverige har varit så jävla naiva, medan man dels mer eller mindre bara pantade ut till sina politikerpolare, liksom... Kristersson sålde ju av ett barnhem, tror jag, för 3 miljoner kronor som året efter var värderat till 63 miljoner kronor. Alltså, Capio är ett av de största vårdbolagen i Sverige. Och alltså, som Fodostan säger, att det är utsatt området, så var det, ja. Ja. Ja, och det är en blandning av naivitet och korruption, skulle jag säga. Jag tror att många faktiskt är så dumma i Sverige att man har en total så här liberal. Bara det är privat, då är allting bra. Privat är bättre. Alltså jag tror att många har det. Men jag menar, Kristersson utan tvekan korrupt. Jag menar, och många politiker absolut. Och alltså, du tror alltså då snarare att det är Capio som kommer etablera sig då i Förenade Arabemiraten Dubai, än att då det dubaiska värderingar som kommer komma över här. Men det skulle bli intressant om Förenade Arabemiraten äger ett bolag i Sverige som då agerar efter vad de vill, tror jag. Och Slothing Pants säger då: jag går hos Capio för att den statliga vården vägrar behandla mig då jag är trans. Börjar vara orolig. Jag hoppas inte det, Slothing Pants, men det kan vara så. Ja, alltså den statliga sjukvården som vi pratar om ofta lider ju av helt av hur många andra problem som helst vad det gäller det. Och Kenta, jag tror att du bör åka till Egypten om du tycker att generellt att muslimer är korta. Men jag vet inte om du borde vara orolig över just det här. Vi vet ju inte, det här har vi ingen aning om hur det påverkar. Men jag menar, det är klart att det här är problematiskt. Alltså, man får ju inte glömma att ägarskapet av ett bolag utövar direkt inflytande över vad bolaget gör och inte gör. Det är inte mer komplicerat än så. Det är inte som att du inte utövar ett politiskt inflytande över bolagen du styr och äger. Det är bara punkt slut. Du kan göra det medvetet eller omedvetet, men du kommer göra det. Du kommer göra det. Jo, alltså det som det kommer sluta med, det är ju att som sagt, Kosovo får ta fångarna och USA kan ta vad heter det? Lag och rätt liksom, och ja, och till slut så har vi bara en
och rik yberklass som inte ens bor i Sverige. Och alla som bor i Sverige är bara totalt utfattiga. Ja, jag vet inte om jag ska dra så långt. Men, och jag menar här, notera vad jag försöker säga här. Är att jag säger det oavsett ägare. Det spelar ingen roll. Tycker jag att det vore bättre om svenska... om vi ägde vår vård gemensamt istället för att Förenade Arabemiraten eller Wallenberg eller X äger det. Ja, absolut. Det är väldigt, man är väldigt naiv tror jag om man tror att ägare till bolag inte utövar inflytande. Utöver det redan korrumperade inflytandet att de i många fall bara vill maximera sin vinst. Och det är problematiskt. Bara den viljan. Att politiskt naturligtvis då lobba för att man ska kunna ta mer vinst av bolagen. Att politiskt, alltså du har ju den vinst. Alltså bolag som arbetar i den här typen av tjänst kommer vilja öka sin vinst. Okej, det tror jag alla kan hålla med om. Hur gör man det? Jo, du ser till så att lagarna inte kan förändras. Du ser till så att du blir djupare och mer entrenched. Du ser till att lägga väldigt mycket pengar på lobbyverksamhet av politiker. Så att man inte förändrar utan öppnar upp mer. Det är ju liksom ingenting. Där tror jag att alla kan förstå incitamentet. Det incitamentet är problematiskt nog. Sen har du naturligtvis massa andra incitament som kommer med när du har enskilda ägare över någonting. Och de kommer oavsett vem som är där. Därför att liksom, jag kan säga så här, många av dem vet du inte ens om att du har. Det behöver inte vara någonting medvetet. Men när du till exempel som svensk ägare av ett bolag i Kina så kommer du på olika sätt påverka den arbetsplatsen utefter dina egna värderingar och normer. Och de kan vara politiska eller de kan vara icke uppskattade eller kanske bryta mot någonting som finns där eller vara problematiska av andra skäl. Och det kan vara väldigt svårt att se det naturligtvis. Jag är Otto hungrig igen. Var Kenta om sås på att svenska poliser är längre än svenska muslimer i genomsnitt. För att jag tror Kenta drar den siffran i arslet. Och sen Duke, det var jag som påpekade det med att eventuellt fanns en chans att man kunde exportera sin kultur genom ägandeskap. Det var inte Kringland. Och det jag sa var att vad händer om de väljer att flytta den? Det var inte så att jag sa att de kommer att göra det. Utan jag sa att de kanske gör det. Och det är på precis samma sätt som jag inte skulle vilja att någon amerikansk kristen fundamentalist gjorde det. Jag är faktiskt inte intresserad av att någon skulle äga svensk sjukvård annat än svenska staten. Jag tycker inte att den delen av samhället ska privatiseras. Ska vara privat. White Knight, återförklingarna, ja exakt. Snarare att, ja, skitsamma. Rätt ska vara rätt, som det alltid varit. Jag vet inte, vi har ju pratat lite om det här. Det blev ju lite så när vi nämnde Joe Rogan och hans... Nej, nu kommer Nattverkstad med big brain takes här. Nattverkstad skriver det. Statliga företag är politiska. Deras incitament är att få ökad budget så att skattepengarna behöver höjas. Sen bedriver det propaganda med. Så ingen skillnad mot privata bolag. Statliga företag är väldigt, väldigt ofta opolitiska. Jag skulle säga nästan alltid opolitiska. Sen har de ibland människor som arbetar som har olika politiska vinklingar. Och ibland lyckas de här hitta varandra. Då kan det bli grupper eller kluster av människor inom statliga sektorer. Men statliga företaget i sig är inte politiskt för det. Alltså myndigheter har i regel ett uppdrag som de ska uträtta. Alltså jag orkar inte gå in i det här för att idiotin är alldeles för stor. Alltså det är så här, allting är politiskt. Herregud. Först och främst. Nej, allt det, kan göras politiskt. Och så här är det. Alla har alltid en viss form av incitament att öka sin egen budget. Men det är ju någonting du kan kontrollera. Det är så här. Jag kan säga att jag hellre röstar fram
vem som ska styra vår vård än att jag låter Förenade Arabemiraten göra det. Och det är fan helt otroligt att jag ska behöva säga det och prata om det med högrisar som är så jävla rädda för en jävla liten demonstration. Alltså, det, va, har ni inte, så vrider ni inte, vrider ni inte 150 jävla procent runt och knullar er själva i stjärten nu? Nej, de får absolut inte demonstrera ute i våra, okej, vi behöver inte säga demonstrera, de får absolut inte orsaka kaos ute i våra förorter, men de får äga vår sjukvård. Va? Statliga företag är extremt, vi pratar inte om statliga företag i sig här nu. Jesus Christ. Det var precis det jag pratade om, men okej. Ja, var det det? Okej. Ja, men okej, fine. Alltså jag kan säga så här, om ni tittar på hur statliga företag fungerar idag så är det någonting de är duktiga på, så är det att vara precis som vilket annat jävla bolag som helst. De vinstmaximerar. Exakt, statliga företag är extrem. Vänsterkastar städer och bränner slaktbilar. Ni är ju så jävla pantade. Ja. Du, så här, vänster är de. Så här, där är vad ni tycker är vänster. Ni tycker det är vänster när de anställer någon som inte är vit eller gör ett uttalande om att de ska göra det. Jesus Christ. Det är faktiskt så att det finns människor som menar att kärnkraft inte är... Ska vi gå in i kärnkraftdiskussionen? Det är oerhört många människor. Bland de flesta vetenskapsmän och på den typen av research man gör här, som menar att kärnkraften inte har den typen av framtid som ni tror. Och jag vet inte riktigt så här... Du är inte vänster... Du är inte någon vänsterextrem för att du inte håller med om att vi ska bygga kärnkraft för 100 jävla miljarder euro. Liksom, det är inget jävla hot fucking vänsterextrem take. Jesus Christ. Det är så otroligt. Vi är kontrollerade av vänsterextremister. De vill inte bygga kärnkraftverk som jag. Okej. Okay. Jag kan se det. Men jag håller också med om det. Alltså statlig inblandning är naturligtvis politisk i sig självt. Men alltså... Därför staten, röstar du fram ditt jävla pucko, de är ju gjorda av politiska partier. Så den inverkan som du får på statliga bolag, det är ju någonting som du faktiskt röstar fram och kan engagera dig i. Så, och det tycker jag är mer rimligt. Det tycker jag det ska vara. Jag tycker vi ska ha den beslutande rätten gemensamt. Men om du vill säga upp den och tycker att någon sheik i Förenade Arabemiraten ska besluta åt dig, fine. Om det... Jag bara förstår inte varför... Jag förstår inte varför... Det här är överhuvudtaget en grej att tänka på. Jag tänkte ta upp... Jag är vänsterextremist och kärnkraftsfurmare. Vi finns faktiskt. Ja, men det är typ som jag. Jag tycker också om kärnkraft. Jag tror bara att det är oerhört korkat att säga att det är kärnkraft eller vindkraft. Det är båda två. Och kärnkraften är betydligt mer problematisk. Alltså det finns ingen kortsiktig möjlig lösning för kärnkraften. Det är många vita män som ska diskutera kvinnor nu. Det här gillar jag. Ja. Ja, nu är det faktiskt sant. Men jag tänkte egentligen bara, nämna det här. Alltså jag tror att vi kommer ta en annan dag och prata mer om det här. För det är ganska mycket som händer. Angående det här. Men vi ska inte gå djupt i det här nu. Mm. Jag tar upp en sak som jag blir påminn om. Den där artikeln som Puckot har skrivit där till höger. Ska vi prata om att Astrid... Blir kallad nazist i Ryssland, eller? Ja, vi kan ta det. Det är ju... Liksom... Det är lite absurt. Ja. Du lyckas ta fram vilket alltså, om det är något faktiskt exempel de har valt att ta ut, eller någonting sånt där. Är det ordvalet i Pippi, eller om Pippis pappa, eller? Jag vet inte, alltså har det gått... Jag har faktiskt ingen aning om jag ska vara ärlig. Jag säger som Folestan, det finns ju bättre alternativ liksom. Ja, exakt. Kamprad är väl rimlig på sina sätt. Ja, det är från en riksdagböcker.
Ja, alltså du vet vi att det bara är propaganda. Jag har läst ganska mycket om Astrid. Och ja, det var väl rätt mycket. Jag har svårt att se att Astrid skulle ha varit en nastetant. Jag har väldigt svårt att se det. Ja, alltså först och främst, vi ska ju vara väldigt tydliga med det. Det här är ju bara befängt jävla skitsnack. Alltså ryssarna håller på så här. Alla är, nu är alla är nazister. Och samtidigt så är de ju naturligtvis ute och säger att Ukraina har stora biolab. Och det roliga är, vilka är det som kontrollerar dem? Jo, amerikanska judar för att döda kristna. Så de är ju samtidigt liksom, de skjuter ju med alla kalibrar. Jag älskade ju Lavrovs uttalande som i stort sett går ut på att... som handlar alltså om att jag vet inte om ni kommer ihåg att Zelensky gick ut och sa att han själv, han har ju judiskt påbrå, och då går Lavrov ut och säger, det hade Hitler också, nej, nazi confirmed liksom, du jude, är du nazist? Okay. Det är ju det som vi pratade om tidigare då, som till och med även högsta rabbin i Ryssland har vänt sig emot nu. Men på tal om våra tidiga konspirationsteorier så kan vi säga det som Granen skriver där. Märkligt att inte gå på gymmet. Det är ju lättare att påstå att han är nazist. Du säger att Lavrovs uttalande handlar om myten om att Hitler hade en judisk farfar. Ja, det är nog väl värt att säga. Så att, jag inte förstärker någon tro på det. Det verkar vara väldigt... Myten är väl dock att det var hans mormor eller farmor, har jag hört. Men ja, nej, det där är som sagt... Om det där får de lärda tvista. Det kunde inte spela mig mindre vad han hade för blod i ordna. Den lille mannen med mustaschen. Länge han brinner bra det han gör. Svenska minister har gått skräm. Du får ta upp några exempel när vilka som har blivit utmålad som nassar. Och sen så är det väl så här, att säga att någon är nazist är inte att gå... tyvärr inte att gå Rysslands ärenden. Jag är lite ledsen. Du drar lite för långt här, tror jag. Tyvärr, nästan. Better luck next time. Men de skjuter ju vilt åt alla möjliga olika håll. Och det här är ju, det är ganska spännande att se på sitt sätt. Ja, nu verkar inte den själva affischen vara med här. Det är lite synd. Den är lite rolig. Men i alla fall, det, vilka tre var det? Det var alltså Kamprad. Det var Astrid Lindgren. Var det Ingmar Bergman också? Men var den tredje de tog? Det var tre i alla fall. Det är fem totalt till och med. Bergman verkar vara med på bild här i alla fall. Ja, vänta. Astrid Lindgren, Ingvar Kamprad, Ingmar Bergman och Gustav den femte. Wow. Bergman har pratat mycket om när han var 17 år utbytesstudent i Tyskland 1938. Alltså, för mig är det ungefär... Det här är liksom ännu mer skakigt än när Ekis Ekman går ut och beskyller den här jävla Kiev International för att vara amerikanska nazister. Det är bara så här, ja men fast. Men det är ganska... Det är festligt, jag vet inte vad man ska säga. Det verkar dessutom åt det som att vi kommer gå igenom en uppsnabbad NATO-ansökan på 2 veckor till och med. Det är ju så, alltså NATO nyhetsteckningen är helt fantastisk. Kan vi bara inte lämna det här helt än? Ja. Jag vill bara ta upp rubriksättningen lite snabbt. Att enligt Lena Melin så är alltså då Ingmar Kamprad, Ingmar Bergman, Gustav den femte och Astrid Lindgren. Det är det finaste vi har. Okej. Okay. Ja. Ja. The Tyranator, ja. Men jag vet inte, behöver vi verkligen höra det från Ryssland? Liksom? Och det är också så här, jag måste också säga att man lever ett långt liv. Någonstans så tycker jag, om jag kommer ihåg det här rätt, jag har för mig att han har tagit ganska tydligt avstånd från det senare under sitt liv och så vidare. Man har väl tagit, det var lite som du säger, man har tagit personer svenska som är kända. Liksom, och så försöker man hålla på så här. Det är i alla fall ingenting nytt. Jag tycker att det här är en ganska förstorad nyhet, allvarligt talat. Det är lite som vår nyhetssverige just nu. Liksom. Det är som när SD tar över allt nyhetsutrymme och det här. Allting är bara så här... Det är bara spektakel. Allt är bara så jävla spektakel just nu.
Kamprad däremot ångrade sig inte. Bergman skrev att han ångrade sig. Var du som 16 eller 17-åring eller vad det var han sa, utbytesstudent i Tyskland på 1936, då ska du vara bra jävla stark för att stå emot all den propagandan, tror jag. Ja, så det är ju klart att det är allvar att de har postat det. Jag bara säger, vem bryr sig någonstans? Någonstans blir det lite så här, vem bryr sig? Alltså Ryssland säger precis vad som helst. De är som SD liksom. De säger vad som helst, vem pallar bryr sig? Och gud, Elgalan, lägg av, det är pinsamt. Det är bara pinsamt. Att Kampar inte ångrar sig. Att Kampar var nazist, det är ett av de mindre problemen med den jävla gubben. Att han... Att hans bolag under hans ledning har liksom våldtagit de största mässorna i hela världen under hur många år som helst. Det är helt absurt. Ja, absolut. Så det finns få bolag som köper och förstör så många prylar som IKEA gör. Mm. Få bolag. Ja, det är absolut riktigt också, ska vi säga. Alltså, det här är ju en del av att förbereda sig inför krig. Och det, ja, men det har de ju hållit på med ganska länge nu. Och varit väldigt tydliga med vad de... De är väldigt tydliga med vad de säger. De säger ju att de ska se till att sätta dit oss om vi går med i NATO. Så att jag menar, händer det något så är vi ju i en väldigt skarpt och farligt läge precis just nu. Just nu skulle jag säga att vi kanske är ett av de farligaste lägena vi någonsin har varit i. USA, vad jag kan se, officiellt har varit tydliga med att man inte skyddar ett land som är i en ansökningstillstånd. Vilket vi förhoppningsvis kommer vara väldigt kort tag, men om jag kan förstå nyheterna idag. Och det är också därför jag tycker det är så märkligt att man pratar om det på det här sättet. Och att det är sån, så är det 2 veckor liksom. DN gick ut för ett tag sedan och sa just det, att man inte hade. Och då hade Pentagon gått ut och dementerat det. Och sagt att man visst skulle göra, både UK och Pentagon kommer göra det. Så att vi har absolut beskydd under ansökningsprocessen. Ja, alltså det som jag läste var att det, när man hade fått från dem... Och det här är också så jävla jobbigt, för allt de säger är underrättelsekällor. Men de officiella från USA sa det. Sen hade man bjudit in professorer i Sverige som sa att man visst hade det. Och jag menar, det är väl klart att man visst har det på sitt sätt. Alltså det har vi oavsett vad. Jag ser det som oerhört... otroligt att NATO överhuvudtaget skulle tillåta att USA får Östersjön. Alltså det är ett sånt jävla säkerhetshot mot NATO, oavsett om Sverige är med i NATO eller inte. Blandar inte du ihop, vad heter det, länder och saker nu? Nej, men det var vi väl läste förra veckan. Ja, men att NATO inte skulle tillåta att USA fick Östersjön. Ja. Ryssland, va? Ja, att Ryssland. Alltså, ja, att, liksom... Ja, men tack. Ja, du åker med mig också. Alltså, Kringland, för helvete. Ja, förlåt. Ryssland. Satan i helvete, sluta nu. Jag är trött idag. Ja. Jag satt i 2 jävla back-to-back-möten, ja. Och båda blev så jävla flummiga. Jag ska sitta i 7 timmar imorgon. Jag tror det är mer trött för att jag bara ska sitta hela dagen imorgon. Det handlar om att göra EUs gemensamma minne av förintelsen betydelselös genom att korrumpera språket. Ja, absolut. Jag menar, det är definitivt en del av det. Det kan väl vara så att man inte kan använda artikel 5. Däremot så kan det dyka upp 50-60 kronatslater på övning på Gotland. Ja, exakt. Men jag vet inte, det är ju liksom en extremt upphetsad retorik. Samtidigt ska man ju komma ihåg att Rysslands krig i Ryssland, eller i, får försiktigt nu, i Ukraina, går ju inte så där jättebra. Så jag menar, jag har ju hört, å ena sidan kan man tycka, om man nu ska gå med i NATO, vilket jag inte tycker, ska jag vara ärlig med, men om man nu tycker det, så kan det trots allt kanske vara en väldigt bra tillfälle att gå med i NATO. Det som stör mig med rapporteringen om det hela är ju ett, så tycker jag att det är väldigt stressigt, det är otydligt, det är väldigt mycket fram och tillbaka, och medierna hjälper inte till här. Jag tycker att medierna skulle kunna hantera den här frågan med viss form
Till exempel, publicera inte artikel som handlar om vad quote-unquote säkerhetskällor säger. Alltså, jag vet inte om jag tycker att det är rätt läge att bara säga, vi har pratat med någon expert som säger så här, ni måste förstå att när ni sätter rubriker på de här sätten så tror folk på vad ni skriver i artiklarna. Och jag tycker att det var jättemycket sådana artiklar som är så här, du vet, som liksom rör till beskyddsfrågan och som säger så här, vi ska gå med innan det här, och så står det så här, tyckte en expert på KTH eller någonting liksom. Det känns onödigt. Jag förstår att det leder till massa klick. Vi har ju tittat på han TV4-snubben som krigshetsar som en galning. Och får klipp på det. Max har ju sågat honom också. Vad fan heter han? Med han, superamerikanen. Oskarsson heter han, exakt. Men jag tycker tidningarna överlag är jag tycker alltså, i frågan om absolut och på många sätt akut nationell säkerhet, så kan man försöka undvika att skriva extremt hypotetiska artiklar. Sen kan man tycka att människor borde vara bättre på att läsa media och vara mer försiktiga och veta om sånt här, men det är inte riktigt, sånt är inte fallet. Jag kan väl säga kanske ju yngre man är, kanske lite mer internet-savvy är man. Men jag menar, fan, jag har ju liksom gamlingar runt omkring mig som är fan jättestirriga. Det är ju inte så hjälpsamt. Och det kan jag förstå, därför att det är fan ett nytt budskap varenda jävla dag. Personligen svängde det till att bli för något när jag på PTV kollade streamen där vi kollade på Putins tal om Ukrainas historia. NATO är inte lösningen. Nej, det håller jag med om. Vi har pratat NATO många gånger här. NATO är ja, nej, allt med hela den debatten är helt förstört. Den debatt som finns. Jag kan hålla med om att det inte riktigt finns en debatt. Har ni sett snubben på YouTube som uppfostrades av sin morfar som träffade Napoleon? Har du fler nyheter eller ska jag leta upp något? Jag har mer. Du kan få leta upp lite ögontvätt. Det hade varit kul att titta på. Ja, men jag har fixat ögontvätt, så tar du nästa nyhet så länge. Ja. Vi ska se vad jag plockade upp. Jag plockar upp något lite mer roligt här. Så vi har ju... Ja, vi pratade lite om det här förut. Men nu kom den ytterligare en samlad undersökning. Det är väl framförallt SD som tappar. Moderaterna tappar. Och Liberalerna går svagt framåt. Var fan kommer alla plussen in? Det är vänstern som går framåt ordentligt. I den här undersökningen. Det är i stort sett oförändrat. Så skulle man kunna uttrycka det. Ja, Bertrand Russell. En riktigt känd filosof. Det kanske vi kan kolla på sen. Tjena, Trycker. PM. Ja. Det här behöver vi då. We need this shit. Okay, guys. Should we go? Jag hoppar lite. Trodde jag. För fan åt den här. Vad är det här för konstigt? Nu har du hittat jättekonstig video igen. Det är det du fick av mig. Va? Var det inte den jag fick av dig? Okay, du tittade bara på början här. Outside? Let's do it! Det här var den du fick av mig. Let's jag vill ha grodor. Sadie, this way.
That was like an Olympic hurdle. Let's go. Come on. Fast det här är bara jättejobbigt, jag klarar inte av det. Faktiskt, jag är ledsen. Nej, vadå, de är jättesöta. Nej, det är så jobbigt. Alltså, jag tycker så här, hundar som låter så jävla störande. Allt. Nej, du får stå ut. Jag kan sänga höjret. Det förstör också lite. Come on. Come on, here comes Molly. She's gonna help. Okay, let's go. Come on, let's go this way. Come on, let's go this way. Wow. Molly had to go get the ball. She heard excited voice and decided to get the ball. Valpar är jätteglada kring motorstörande. Exakt. Valpar. Come on, Apollo. What's that? King är inte riktigt skönande bil. Jag ska inte ha hund, alltså. Come on, you guys! Come on! Let's go! You know out here! Oh, wrong way! Come on! Ja, men de är för pipiga, eller hur? Let's go! Let's go! Come on! Och hon är för jobbig också. Sluta! Jävla många gånger kan du tjata på en hund. Jag har inte fel idag! Vad är det här? De har hört det en gång. Det är sådär man får pipiga hundar. De är konstant tjata på dem. Ja, de matchar pitchen. Det är någonting. Det är någonting. Lyssna noggrant. Come on! Yay! The first out are Buzz and Apollo. Varenda gång hon gör sådär så på hunden. Atlas is stuck. Come on, Luna Berry! Oh, Luna! Good job! Yay! Oh, okay, got it. Whew. Right. Okej, men vi kan titta lite. Det här kanske också blir. Det här blir en form av ögontvätt, av hjärntvätt eventuellt. Det verkar ju vara John Russell som är då hans farfar som då var brittisk premiärminister 2 gånger. Ja. Men ja, okej. Och Bert Russell är väldigt känd. Du, det här är golden number 420 långt, det här ska vi se. Mm-hmm. Born in 1872. My parents died when I was still an infant. And so I was brought up by my grandparents. Can you tell us something about your grandfather? Yes, I can tell you something about my grandfather. He was born in the early years of the French Revolution. He was a member of Parliament while Napoleon was still on the throne. In common with all the Whig followers of Fox, he thought English hostility to Napoleon was excessive. And he visited Napoleon in Elba. It was he who introduced the Reform Bill in 1832, which started England on the road towards democracy. He was Prime Minister during the Mexican War, during the revolutions of 1848. I remember him quite well, but as you can see, he belonged to an age that now seems rather remote. And the world where I was young was a solid world. A world where all kinds of things that have now disappeared were thought to be going to last forever. It didn't dawn on people that they would cease. English people certainly regarded English naval supremacy as a sort of law of nature. Är det någon mer än jag som har letat som satan efter vad det är som knäpper i rummet? Nej, det är väl bara artifacts i ljudet. Det är en gammal inspelning. Ja, det är artifacts i ljudet. Jag märkte det nu bara när jag tog på högtalare och höll den mot örat. Mm. Det är jobbigt. De har ju försökt få... Jag antar att, att det är band som har legat för länge. Och så har man sen spelat... Det är lite konstigt, men det är det.
Och sen har man försökt att restora audiot som var inspelat för lågt och så får man de här. Man skulle kunna ta bort allihopa. Jag vet inte varför de inte har gjort det. Det är inte jättesvårt att ta bort de här. Det kan vara att de vill att det ska låta gammalt, men det är lite irriterande. Yeah, pretend you rode the waves. It occurred to us that that might stop. Never thought. Even with Bismarck? Bismarck was regarded as a rascal and was thought of as a sort of uneducated farmer. But it was assumed that the influence of Goethe and Schiller would gradually bring Germany back to a more civilized point of view. And moreover, we thought of Germany as only a land power. Germany had at that time no navy. We weren't at all afraid of Germany. In fact, liberal opinion was more favorable to Germany than to France at that time. Bismarck himself compared Germany and England to an elephant and a whale, each formidable in its own element, but no danger to each other. And that was how we felt. So we were not afraid of Bismarck at all. It was thought that there was going to be ordered progress throughout the world. Gradually, every country was going to take to parliaments. There was going to be a bicameral legislature and two parties, and it was all going to be exactly like England everywhere, all over the world. My grandmother used to laugh because one time she said to the Russian ambassador, "Perhaps someday you will have a parliament in Russia." And he said, "God forbid, my dear Lady Russell." Except for the first word, the Russian ambassador at the present day might give the same answer. But that was the assumption. It was all going to be orderly, all quite nice. The atmosphere, apart from politics, it was one of Puritan piety, very great austerity. We always had family prayers at 8. And before family prayers, I had to do half an hour's practice at the piano, which I hated. Although there were 8 servants in the house, the food was always of the utmost simplicity. And even of what there was, if there was anything at all nice, I wasn't allowed to have it, because it wasn't good for children to eat nice things. For instance, there would be rice pudding and apple tart. Grown-ups had the apple tart, and I had the rice pudding. And there was extreme austerity in all those ways. My grandmother, until she was over 70, would never sit in an armchair until after dinner. Ever. Right. Ja. Nej, men det var väl lite fint. Alltså, Russell är en fantastisk... Bertrand Russell är en fantastisk filosof som man kan läsa mycket spännande om. Men det där perspektivet säger väl en del om vad han, vilken typ av klass han kom ifrån. Ja, om vi ska vara alltså, medan kolar dör och det är stora jävla protester över hela. Alltså jag vet inte, du vet hela, jag vet inte vad man ska säga. It wasn't all that good. Men jag kan verkligen tänka mig att det, så jag tror att det är alldeles sant. Hur han, alltså jag kan tänka mig att han beskriver hur folk, vad den klassen trodde. Det kan jag tänka mig. Han hade bara 8 betjänter, exakt. Han fick trots allt bara rispudding. Mm. Coolt, coolt. Not bad. Ja, SD tappar lite, vi ska se. Det var lite sådär. Jag vet inte, så här. Jonas Gardell har skrivit någonting om det här. Frågan är, ska vi läsa det? Ni får välja lite. Jag kan säga så här, jag tänker sluta tidigt idag. Jag tror att jag tar en sak till. Sen tänker jag, tror jag kollapsa. Eller gör något, kanske sitta och fixa lite med Unreal. Han var superöverklass, typ socialist och ja. Han är väldigt intressant. Jag rekommenderar att läsa honom. På något sätt så sammanfattade han oerhört mycket både historia och filosofi på ett väldigt bra sätt.
Han låter som exakt när jag själv försöker imitera en typisk engelsman, exakt. Och jag håller med om att de där ljudartefakterna låter som att det är någonting som de har lagt till. Men notera att det händer i varje stavelse. Det låter som att man har försökt fixa någonting. Jag vet inte. Men det är också dumt. Det är också märkligt att de ligger kvar. För att man, jag kan inte tänka mig att det är svårt att ta bort dem. Alltså sådana där knäpp är jättetydliga ljudfiltret. Och de, alltså det där skulle jag kunna ta bort. Ja, det var skit. Jag blev verkligen, jag blev helt dum i huvudet. Ja. Mm. Men det här är lite tillbaka till den. Jag tycker, men vi kan läsa den här, för att jag tycker att det finns en lite spännande, det finns en sån grundläggande poäng lite grann här. Jag vet inte om man behöver skriva något om det, men bränna böcker handlar inte om yttrandefrihet. Ska vi se om man säger något smart då. Inte långt efter nazistens maktövertagande i Tyskland utlyste en kampanj mot otysk kultur. Bland annat stormade man Institutet för sexualvetenskap, den första tyska homorörelsens centrum. Man slog sönder inredningen, misshandlade, lemlästade och mördade institutets medarbetare och stal hela dess bibliotek. Några veckor senare i Berlin den 10 maj 1933 brändes alla de stulna böckerna och institutets forskning på ett gigantiskt bokbål tillsammans med annan litteratur som ansågs otysk. Böcker av judar, marxister och så vidare. Man menade att man därmed renade den tyska nationen. Jag är sorgsen över att den här texten ens behöver skrivas och lite chockad över att så många svenska intellektuella och samhällsdebattörer försvarar brännandet av böcker. Och inte nog med det, jag ser det som en yttrandefrihetsfråga. Att ha ställning för Rasmus Paludans rätt att bränna Koranen och kokettera med det som om man i och med det deltar, det intar en modig politisk ställning är historielöst och ärligt talat naivt. Naivt en tid då våra liberala demokratier blir färre och Kina tillsammans med Ryssland utropat en ny auktoritär världsordning. Naiviteten lyx i det naiviteten är en lyx vi idag inte kan unna oss. Tysklands nazister var inga förkämpar för yttrandefrihet lika lite som Rysslands soldater utgör en befrielsearmé. Att bränna böcker är inte att uttrycka en åsikt utan att utföra en våldshandling och det är alltid ett försök att hindra yttrandefrihet. Att göra bokbränning till en symbol för yttrandefrihet är snart ett exempel på Orwellis nyspråk. Krig är fred, okunnighet är styrka. När jag för ett antal år sedan skrev mina teologiska böcker om Gud och om Jesus blev delar av frikyrkligheten oerhört upprörd. Och det fanns pastorer som krävde att det skulle anordnas bokbål där mina böcker skulle brännas. Inte olikt i Berlin 1933. Det var naturligtvis förfärligt. Men det författades också motböcker som förkastade det som jag skrivit och argumenterade emot mina böcker. Liksom det arrangerades föreläsningar där mina texter skulle motbevisas. Det tycker jag fortfarande är hedrande och rätt. Det är yttrandefrihet. Till och med när det skrev att jag var besatt av demoner och möjligen antichrist. Det sekulära Sverige har ibland svårt att greppa hur religiös stora delar av världen faktiskt är. Man tycker att man har gjort upp med de sagor och den vidskepelse som religion är. Men då måste vi vara på det klara med att yttrandefriheten också är en sorts religion. Eller fantasi om ni så vill. En människoskapelse. Man måste tro på den för att den ska få finnas. Som Yuval Noah Hariri skriver i sin bästsäljande bok Homo sapiens finns det inga gudar, inga nationer, inga pengar, inga mänskliga rättigheter, inga lagar och ingen rättvisa utanför människors gemensamma föreställningsvärld. Att sätta yttrandefriheten över alla andra fri- och rättigheter är fundamentalism. Och fundamentalism är alltid farlig. För all frihet och för alla rättigheter finns gränser. Vi har bland annat antidiskrimineringslagar som reglerar vad vi får säga eller skriva om vissa utsatta grupper. Som homosexuell är jag djupt tacksam över det. Yttrandefrihet är ingen naturlag. Den behöver skyddas av vår rättsliga lag. Men vi måste också diskutera vart dess gränser går. Därför håller jag helt och hållet med professor Bo Rothstein som ungefär för en vecka sedan på Expressen Debatt väckte förslag om ett allmänt förbud mot att bränna böcker. Jag har själv förslaget tillsammans ett par dagar tidigare på Instagram och Facebook. Inte bara borde vara ett hatbrott att bränna Bibeln och Koranen. Det borde vara förbjudet att bränna någon enda bok. Jag tänker att det finns två saker man inte kan få nog av här i världen. Kärlek och kunskap. Ta en avstånd från sånt du läst, men skada inte själva böckerna. Det är liksom byggstenarna i det märkliga och motsägelsefulla slott som är mänskligheten. Också i det sekulära Sverige behöver vi det heliga och inte det vi inte får röra eller förstöra. Låt ett eventuellt förbud mot bokbränningar inte bara omfatta Bibeln eller Koranen. Förklara alla böcker heliga. Ja, jag tycker... Ja... Ja, jag tycker inte man ska förbjuda att bränna böcker. Däremot kan jag verkligen hålla med i sak. Det är bara så här, det kan finnas poäng med en sån lagstiftning därför att man skulle i alla fall inte kunna göra det till någon jävla grej och ha bokbål. Alltså det är så här, det blir så jävla motsägelsefullt och det är precis det här att säga. Alltså snälla sluta, det är inte bränna böcker, det är inte...
Det är inte slaget för yttrandefrihet vi vill ha. Det är inte rätt. Det är inte rätt, liksom. Men naturligtvis kommer en lag mot det bara leda till att fler tycker att det är roligt att bränna böcker. Jag menar, vi kommer inte döma någon för att de bränner böcker. Herregud. Det vore en fruktansvärd grej. Det är ungefär som att, jag vet inte, det är ungefär som att det är olagligt att gå över gatan eller någonting. Liksom. Jag vet inte, du förstår vad jag menar. Liksom, du kommer inte åka fast för det. Jag håller med hans analys, inte hans förslag. Ja. Minimax säger att hans västerlandets filosofi är en suverän översikt över idéhistorien från antiken till modern tid. Det måste, ja. Äntligen håller jag med Gardell. Bokboll är helgerån, inte yttrande. Men ateisterna attackerar hellre mötesfriheten än att kriminalisera religiös brottet. Helgerån, precis som det är. Ja, nu tycker jag att du tar i på. Nu tycker jag väl att du tar i. lite väl. Jag tycker inte att det borde vara olagligt att bränna böcker. Men det kan finnas en poäng med åtminstone att säga så här. Alltså, gud. Vi ska inte hålla på. Alltså, vill ni demonstrera? Kan ni vara för någonting? Så här, du precis den här grejen. Var gärna emot Koranen eller liksom så där, om du vill. Men ta upp vad det är med den. Bränn den inte. Liksom. Alltså, det blir så dumt. Och jag tror också det finns en del andra lagar. Men skitsamma. Det är en ganska eftervärldstänksvärd text i alla fall. Jag tycker det är helt okej. Okay. Den där har vi redan pratat om. Och den där har vi också pratat om. Den sorgliga valkompassessare. Otto, ska inte du göra Expressens valkompass? Nej. Där vi måste spara det här, tror jag. Så får gör vi båda. Det kan jag absolut göra. Jag ser inte den än på skärmen bara. Jag plockar upp den här. Är ni beredda nu? Är ni bara på huvudvärk? Alltså de här valkompasserna kan få en att vrida sig i sängen. Ska vi börja? Anonyma vittnen ska tillåtas i domstolar. Jag vet inte om vi orkar läsa. Alltså jag kan säga så här, jag tittar på den här för att man kan bli lite trött på det. För att det är alltid så här för och emot. Det är så jävla vinklat på ett sätt. Det är så här, du fördummar ofta hela frågan. Men i alla fall. Just den här var ganska bra förklara. Anonyma vittnen ska tillåtas i domstolar, Otto. Vad säger du? Ja. Du instämmer helt. Jag ser inte, vad säger jag? Ska läsa för och emot då? Ja, vänta, det svenska rättssystemet tillåter inte anonyma vittnen. Problemet är att vittnen inte medverkar på vittnen och inte dyker upp rättssal har ökat. Allt är vittnet hot av för. Här är vittnen och inställd på rättssal. Ja. Där, jag är emot. Alltså helt emot. Emot. Boja. En familjevecka ska införas. Enligt ett förslag ska föräldrar som jobbar få en extra veckas betald ledighet varje år. Familjeveckan kan tas ut när skolan måste vara stängd för elever. För planeringsdagar är det lov och gäller för föräldrar med barn mellan 4 till 16 år. För strandskyddet ska lättas upp och mer bebyggelse tillåtas i strandnära områden. För? Här går det snabbt. En särskild miljonärskatt ska införas. För? En ny folkräkning ska genomföras. Jag är inte emot det. Så att det är väl aldrig egentligen fel att veta hur många som bor här och uppdatera det. Nej. Eller? Ja, nej, men jag är inte, alltså, det är så här typ, en ny folkräkning ska genomföras. Ja, det beror lite på hur vi utformar den och av vilka syfte och exakt vad vi vill komma till rätta med. Det är kostsamt och kan vara ganska svårt.
Och så, som det står där i emot, folkräkning ska ske via deklaration och folkbokföring och fuskare ska jagas med riktade insatser. Dörrknackning är meningslöst eftersom det är så vi kan också... jag är ju helt emot att vi ska börja knacka dörr hemma hos folk och kolla vilka som bor där. Det är jag helt emot. Ja, exakt. Att hålla någon form av koll på... Vi säger emot. För den här en ny folkräkning ska genomföras. Den är lite svagare för vad man menar i den folkräkningen som nu ligger på förslag. Och den som röstades igenom, tror jag, dessutom. Och den är väldigt... Den känns mer som bara som att vi ska ha det för att vi ska ha det. Inte för att vi faktiskt vill göra någonting. Vi kan säga liten emot då. Liten ledsen gubbe. Ja. Biståndet ska sänkas. Det nuvarande 1%-målet... Ja. 1%-målet innebär att 1% av vår bruttonationalinkomst går i bistånd till mindre utvecklade länder. Sveriges godaste utveckling ökar kraftigt biståndet. Jag är helt för att det ska sänkas. Jag tycker vi har för mycket problem på hemmaplan. Okej. Men okej, ge mig... Okej, ja, skitsamma. Ja, men det blir så. Glad. Nej, men okej, vi kan ge en liten glad gubbe. För att vi vet också att den extrema glada gubben här är inte alls intresserad av att... Ja. Hjälp. Nej, ja, precis. Jag tycker bara att vi har för mycket problem på hemmakant som behöver pengar. Ja. Mm, okay. Skattefinansierad vård och skola ska drivas i offentlig regi. En stor del av den offentliga finansierade välfärden utförs av privata företag. Inom omsorg är cirka en fjärdedel företag, verksamheten och vården ungefär 50 eller bra. Den offentliga finansierade välfärden ska styras demokratiskt, vård och skola ska vara effektiv, jämlikt fördelad efter behov. Skattepengar ska inte gå till privata välfärdsföretag. Instämmer helt. Stor glad gubbe. Stora glada gubben. Fri hyressättning ska införas. Jag antar att du inte kommer låta mig ta ingen åsikt där, eller? Det är ju din hyra som kommer gå åt helvete. Ett förslag, jag ska bo på en båt i tanken. Ja, okej, fine. Ett förslag finns om att fri hyressättning ska ersätta dagens hyresförhandlingar mellan fastighetsägare och hyresgästernas organisationer. Varje bostadsaktivitet ska avgöra hyran. Den som vill betala mest får hyra lägenheten. Ja, alltså jag är emot det här. Alltså det här är ju värt att komma ihåg att vad det handlar om är att göra hela den som nu är en, så att säga, den förstahandshyresmarknaden där man faktiskt kan komma in på. Det är ju att ta bort den. Det är ju vad man pratar om. Och den är inte alls så som folk säger sån här att det handlar bara om längst kötid. Det handlar om inkomst och vem du är och sånt också. Det hade ökat segregationen extremt, ja. Alltså det enda vi har kvar som är någorlunda motverkan mot segregationen är ju exakt just de hyres... rätter som finns. Och det gör att man faktiskt kan få dem även... Du kan faktiskt, om du orkar stå i kö i 300 miljarder år, så kan du faktiskt få ett boende även fast du inte är svinrik på ställen som ändå kan vara ganska attraktiva. Jo, men jag har fullständigt förtroende för att jag kommer ju stå kvar i bostadsköerna när vi sticker. Och sen när båten sjunker om 40 år liksom, då jag ska pensionera. Efter 3 dagar. Så... Ja, emot. Mångkulturen berikar Sverige. Ja. För, alltså jag förutsätter att man är för, alltså, det är en väldigt fin nästan SD-omskrivning på ett sätt ibland. I ett mångkulturellt samhälle frodas mångfald och kreativitet. Och emot att vi har för mycket kultur. Vad säger du? Och du tänker. Ja. Jag menar, jag gillar ju han fransosen, och han är rolig och Mohammed, han är ju jävla rolig. Så har jag träffat Kalle, va, från Finland med kniven. Nej. Eller vad är du? Ja, men jag måste nog säga för där, va? Vi instämmer. Ja. Rutavdraget ska avskaffas. Helt, instämmer helt. Kärnkraften ska byggas ut.
Jag stämmer helt. Ja, det här är en så dum fråga därför att de flesta som jag hör som så, det, alltså, jag kan säga att det finns kärnkraftmotståndare som är emot det, absolut, men det mesta som jag pratar med är inte motståndare mot kärnkraft under något som, det är bara det här, men du vet, det är mer så här, lämna ett rimligt förslag på hur det skulle gå till istället. Alltså, förstår du vad jag menar? Det är också så här, det finns folk som är så här, ska man komma ihåg, kärnkraften duger inte till ett hållbart energisystem, reaktorolyckor innebär livsfarlig strålning och förvaringar och det är asfalt riskfyllt, hälften av kärnkraften. Alltså, ni måste komma, det största problemet är att de reaktorerna vi har nu som går på den typen av uran som de kräver, det är uranet, finns inte så mycket mer av. Om ni vill skulle du kunna titta på en jättebra film om det här. Alltså, vi har, det är så mycket flum. Vi har mycket problem som behövs lösas. Om vi ska ha långsiktig kärnkraft, till och med långsiktig kärnkraft, men vi kommer inte så här. Men okej, kärnkraften ska byggas ut. Ska vi ge den kanske en liten gubbe då? Eller vi ger den en stor, du sa ensam helt. Alltså, kärnkraften ska ju bara byggas ut, punkt. Men jag ska säga, det är också en sån här fråga där. Vi ska inte fortsätta att bygga reaktorer som håller på med uranium, den typen av uranium vi håller på med nu. Och vi har egentligen inte riktigt möjlighet att bygga nästa generation än. Och vi skulle kunna titta på en liten film om det sen, då kan vi avsluta med det. Den är ganska bra. Föräldraförsäkringen ska delas lika mellan föräldrarna. Jag är faktiskt lite konservativ där. Jag vill ge en liten ledsen gubbe. Jag gillar friheten att kunna fördela det själv. Vi har redan pratat om det här. Du hade friheten att välja att skaffa barn. Nu ska du fan ta hand om den jävla unge jävla pappskalle. Jo, jag vet, men... Ta hand om unge! Ja. All right. När staten inte behöver vara inne och rota i det, så tycker jag inte de ska göra det. Och jag tycker hur man uppfostrar barn, det är upp till var och en. En del idioter, det kan vi inte göra någonting åt. Klart att man ska få vara föräldraledig. Om det ingen la sig i det där, skulle du inte ha en ledighet alls. Ja, men... Okej, men du får en liten gubba, en liten lösen gubba. Sverige ska bli medlem i NATO. Liten ja, liten glad gubbe. Liten glad. Det är NATO-Otto. NATO-Otto måste bli en min. Nej, jag är bara NATO på grund av rådande situation. Jag är alltid mot krig. Men va? Okej, jag tänker inte fråga mer. Sverige ska satsa på höghastighetståg. Ja, tror jag. Gårdförsäljning av vin och öl ska tillåtas. Ja. Vinst i skolan borde förbjudas. Ja. Tonåringar ska kunna dömas till fängelse. Lite ja. Litet ja. Wow. Fascist-Otto, vad gör du? Okay. Jag tycker att det finns människor som vid den åldern är... så pass, alltså, rubbade att begå brott, att de behöver låsas in under längre tid. Borgarotta igång. NATO-Otto. Lås in ungdomarna! Det är ni som inte tror mig. Gubb-Otto. Han har blivit 30 nu. Nu ska han sätta in ungdomarna i fängelset. Själv om han hade liksom åkt fast på allvar, det tänker han inte på. Public service ska bantas. Helt emot. Mer pengar till dem. Polisen ska kunna införa visitationszoner för att söka efter vapen. Helt emot. Det här är också lite märkligt. De har redan möjligheten. Visitationszoner är jävligt tveksamt, men du kan redan visitera. En barnomsorgspeng ska införa. Det här är alltså ett vårdnadsbidrag, kan man väl säga, på 3000 kronor i månaden för de föräldrar... Okej, det är en barnomsorgspeng på 6000 kronor i månaden. Själv. Jag har inte djupdyket i den här. Va? Det handlar egentligen om att när man, jag tror det är också så här, jag tror att när man privatiserade dagis så tog, alltså det här är en lång, jag tror det här är en flummig grej, men det är, om du ska ta hand om ditt eget barn så ska du kunna få pengar för att göra, eftersom du inte har det i barnomsorgen, i den offentliga barnomsorgen. Jävla många återbollar vi har nu. Ja. Alltså kan jag... Ja. Jag förstår. Ja. Ah, vi... Du säger att det där barnomsorg låser fast kvinnor i händer, så de har lite emot då.
Eller? Vänta. Hur tänker de mot barnomsorgspengen låser fast kvinnan i hemmet? Hon riskerar såväl sin karriär på arbetsmarknaden fram till pensionspengar. Jämställdheten blir lidande, liksom barnets tillgång till mans utbildning. Det kan absolut leda till en problem om vi pratar med en fattigare familj. Men jag vet inte. Men säg lite emot, vi har inte kollat. Lite glad. Statliga museer ska ha gratis inträde. Instämmer helt. Ja, det är faktiskt en no-brainer egentligen. Inga nya bensin- och dieselbilar ska säljas efter 2030. Nya, jag instämmer helt. Invandrare ska uppmuntras att flytta tillbaka till sina tidigare hemländer. Nej, helt emot. Alla som arbetar får en ett jobbskatteavdrag ska införas. Alla som arbetar får en automatisk skattereduktion med upp till 2744 kronor. Reduktionen ökar för månadsinkomster upp till 3. Jada. Jag har inte heller tittat på jobbskatteavdraget i detalj, men ska vara ärlig. Ja, så jag är, egentligen är jag emot jobbskatteavdrag, för det gynnar bara en del människor. Men mer pengar till folket är alltid positivt. Säg liten glad gubbe. Ja. Yeah. Okay. Sjukvården ska förstatligas. Åh, helt! Ja. Här är du, Otto. Vänster, Miljöpartiet. 60-60%. Du får välja mellan de två när du går och röstar. Ja, alltså det kommer inte bli någon av dem, men ja. Du minst Moderaterna, vilket är fint. Ja, det är alltså en trist, Otto. Ja. Jag kommer vidhålla att jag är höger, bara så ni vet. Alltså det här var så i screencappen. När Otto säger att han är höger, så ska vi ta den här. Snippa den här. Ottos valkompass. Vi fick 60% med kärnkraft. Miljöpartiet är ett absolut mittenparti. Alltså det är svårt att säga att vi har... Det är svårt att säga att Vänsterpartiet är vänster. Alltså det beror väldigt på hur man definierar saker. Man kan ju säga att de är ju väldigt... Det är ju... Kringland, klarar du dig själv i några minuter? Ja, men jag tror det. Jag tror det. Nämligen så att jag måste starta om min dator här som håller på att spöka med mig. Har du fått virus? Nej, jag har bara för mycket. Eller vänta. Det kanske gick nu ändå. Och så måste vi gå till... Nej, inte julgrejer. Vi måste gå till... Har vi ingen Otto-folder här? No! Jag vill inte replace. Okej, vi lägger den bara i memes. Otto är höger av bevisat. Ja. Och kan jag inte fråga det? PP, sitter vi i den gröna gruppen i EU? Ja, det gör de. Så jag satt och funderade på det och kände att om du drar ett streck innan SD och låtsas att Liberalernas politik faktiskt är liberal och ta bort Centern och ta sossarna när de faktiskt var bra, då låter det rätt mycket som PP:s politik. Du kommer Duke in här och kommer bara... Men det är okej. Ja. Lättast är väl att definiera höger och vänster relativt andra partier i svenska. Alltså problemet är ju alltid det säger vi. Och vi gör ju det också. Alla gör det där problemet. Alltså att vi är ju väldigt förenklande hela tiden när vi säger höger och vänster naturligtvis. Men det är ju den typen av politiskt samtal. Det får man ju vara medveten om när vi pratar om det. Och vi gör det ju ofta här med er därför att ni vet vad vi pratar om ofta. Så då går ju inte vi tillbaka och förklarar. Ja, just nu diskuterar vi den här typen av höger eller den här typen av vänster. Men man skulle ju kunna säga att både Vänsterpartiet och Socialdemokraterna är ganska auktoritära partier. Oj. Jag är med S för att göra S socialdemokratiska igen. Ja, alltså det tycker jag är ett jättebra initiativ. Alltså jag kan väl säga så här, det Otto, om jag var en riktig människa och inte bara en jävla raccoon.
Alltså, men, helt av att faktiskt engagera sig i de partierna som finns och vara och ta och göra det till liksom en så här tjänst för landet. Det tror jag är viktigt. Var där och påverka. Man kan faktiskt påverka. Sen skulle jag gå med i SAC också som fack om man kan. The Face för en frihetlig vänster inte har något politiskt val. Nej, exakt. Det har vi ju faktiskt aldrig haft. Och jag vet inte riktigt om man ska hylla sossarna historiskt heller. Alltså sossarna har i stort sett alltid varit ett form av maktparti. Alltså det vill säga lite som en kompromiss hela tiden. Men de har varit ett väldigt tydligt maktparti. Och det här hör man och det återgår i att vad de helst vill se är gigantiska bolag som de kan kontrollera. De är alltid emot och har väldigt svårt att omformulera utifrån individen. Omformulera utifrån vad en modern arbetare är och sånt där. Men det kan man ju påverka inifrån naturligtvis om man vill. Det går alldeles utmärkt. Sen gäller det att samla tillräckligt många. Och jag tror att det kan vara svårt. Och det här ska man komma ihåg att när det är så mycket pengar. Och så mycket privat verksamhet som påverkar ett partis politik. Och så mycket lobbyverksamhet. Så till slut spelar det ingen roll vad gräsrötterna tycker. Och det är väl det här man brukar se i Socialdemokraterna. Att det att liksom partiledningen bara kör över hela partiet i många frågor. Och då måste man ju dra öronen åt sig ordentligt. Alltså därför att då är det ju ett hijackat parti. Jag menar, de kommer kunna säga vi ska göra men de gör ingenting. Ja, men det är skitbra, Slassman. Riktigt, riktigt bra. Vänster och höger kommer från ett tvåkammarsystem, vänster och högre kammaren eller någonting. Jag tror att det är taget ur fransk. Men exakt. Men ingen... Det finns ju människor som tror att det är så enkelt. Men det är ju ingen som tror det. Det är ju... När vi säger så eller menar så, så menar vi utifrån den politiska skalan som man säger att vi har i Sverige. Säkert var det inte främre och bortre kammaren. Nej, jag tror att det här var underhuset som de galna på ena sidan satt åt ena här sidan och de galna på andra sidan satt längst åt andra sidan. SSU är mer frihetlig än Ung Vänster, kanske. Kanske. Men jag skulle säga långsiktigt behöver vi. Vi behöver ett frihetligt... Jag vet inte om jag skulle vilja säga vänsterparti. Men ett parti som verkligen tar kampen i grundläggande ekonomiska frågor. Och pratar penningpolitik. Pratar naturligtvis teknologi. Men pratar om problemen med kapitalismen. Kritiserar kapitalismen. Försöker hitta möjliga framtidslösningar. Pratar om basinkomst. Vet, allt det där. Det måste pratas om. The term left and right appeared during the French Revolution 1789 when members of the National Assembly divided into support of the king to the president's right and support of the revolution to his left. Mm. Vi är revolutionärerna. Vi vill ha revolution! Vänta. Jag ska säga innan, vi ska inte läsa den. Jag tänkte bara, ska vi gissa vad den handlar om? Ledare, skattebefria Sveriges största folkrörelse. Tidningar, Dagens Industri. Vilka tror ni vi ska skattebefria? Näringslivet. Mm, nästan rätt. Jag har inte tittat på resultaten om man svarar ja på alla frågor. Kompass. Nu vet jag svaret men säger padel, exakt. Sveriges största folkrörelse, padelrörelsen. Skattebefria raccoons. Kringlan och hit. Nej, gissa en till. Dagens Industri menar att vi måste skattebefria Sveriges största folkrörelse. Vad kan de tycka är Sveriges största folkrörelse? Bilister, det är inte dåligt. Men det är inte rätt. Om jag frågar så här, vilka har redan idag väldigt fördelaktiga skatter i Sverige? Vad är det som är bästa sättet att tjäna pengar på i Sverige? Genom att äga pengar? Ja.
Skattebefria aktier och fonder. Sveriges största folkrörelse är alltså what? Folk som sparar på aktier. Rörelse friskis och svettis. Nej, det är aktieägare som ska skattebefria. Man vet att någonting har för låg skatt när folk säger att nu nästa steg är skattebefriandet. Det bör vara progressiv beskattning mot kapitalinkomst, det kan jag hålla med om. Ja. Det var nog det. Alltså jag funderade på att titta på Sörman och Sörman. Alltså det här är... Vilka röstar på Socialdemokraterna? Det har varit guld värt, men jag orkar faktiskt inte. Jag sitter ju och jäspar åt, och det gör jag väl sällan. Jag bara, jag knakar sönder min jävla käke. Kingland? Granen slutar säga nej! Kingland? Vet du vad? Ja, nej. Jag har gjort oss till produkttestare. Det här är någonting där jag inte kommer säga åh, vad bra, innan du säger vilken produkt det är. CBD-snus. Oh, okej, det är bra. Ja, du ser. Men det kunde ha varit en maskindildo också. Eller vad var det jag sa om? Motorsågsdildo. Ja. Nu när du har ditt certifikat. Ja. Ja, men det är bra. Jag gillar det. Det vill jag testa. Nej, och ni säger, ja, att Ung Vänster försöker reclaima ordet kommunism är så jävla kontraproduktivt. Debatten går alltid tillbaka till det när Ung Vänster är i farten. Hjälper inte direkt att, säger Slassman sen, att vi som försöker ta avstånd från sin historia. Nej, det är jätteproblematiskt. Jag förstår inte riktigt varför man vill rädda ordet kommunist. Det är för dem som är tillräckligt intresserade av det. De kommer lära sig mer till slut ändå. Men det är verkligen ingenting som du kan tvinga på någon som är uppväxt med vad det betyder. Och att det är detsamma som Ryssland. Och det är inte konstigt att man tror det. Det är inte konstigt att man tror det. Det är inte det. Om det hade varit det hade jag också varit någon som tycker att man ska aktivt arbeta för att tvätta det ordet. Men tyvärr finns det en jätteauktoritär del av vänstern. Och det är den man drar till sig. Och många människor där som jag pratar med som säger, liksom, jag ska säga de flesta är jättevettiga som kallar sig för kommunister och har inte alls den typen av åsikter egentligen. Men det finns de som verkligen har det, som menar att det är diktaturen som ska är till. Och det är liksom, det är den auktoritära, det är det enda sättet för att kunna göra det på, du vet, som är där. Och de har ofta sådana där, det är ju liksom som Malcolm och invandrarna och prekariatet och bla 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 bla. Det där, de personerna ska man liksom inte tillåta. Man är väldigt tydlig med dem, och ett sätt att kanske slippa dem, det är ju faktiskt att ge upp det ordet och säga vi är inte det. Vi är ju bedriven form av, du vet, vi är anarkosyndikalister eller liksom så här. Att faktiskt gå in djupare och hitta den formen av anarkism som man i sådana fall egentligen pratar om. Demokratisk socialist. Ja, men exakt. Om man ska gå långt kan man prata om anarkism, eller så kopplar man det till den typen av socialism. Och så gör man det av brottet där tidigt. Och man kan göra det innan man kallar det för kommunism. Jag menar, du kan vara trotskist. Behöver inte uttala att du liksom det. Så det är för mig också meningslöst. Och det drar till sig en massa jävla tankis. Och de tycker jag man ska vara försiktig med. Nu vet jag att det ordet används lite opassande, men ni vet vad jag menar. Det är lite grann som att liksom be om att bli skjuten i ryggen när man väl har fått makten av några. Kan ta igång igen. Ja. Nors har ju gått och blivit sossi istället. Ja, alltså, hennes uttalande om att anarkister kan rösta på Moderaterna var den dummaste jag har hört. Alltså det är en av de mest historielösa korkade grejerna jag någonsin har hört. Jag tycker inte att man ska hacka på någon överhuvud mycket, men det är det verkligen. Det är verkligen så idiotiskt. Vad kostar tobaksnus där borta? Vadå där i Stockholm? Jag köper mina doser för 37 kronor. Man kan få det ganska billigt här om man bara är beredd på att köpa stockar.
En av de bästa grejerna är ju egentligen bara handla online. Jag tror det kostar 25 spänn dosen online, va? Ni vill testa. Ni kan vänta och se vad jag tycker. Så... Antingen är man för utvandring eller emot. Punkt. Vänta här nu. Vem är emot utvandring? Vad är det som är så problematiskt med utvandring nu då? De blir invandrare någonstans! Ja. Han frågade... Ja, okay. Ska vi prata om det här? För det här tycker jag är jätteintressant. CBD-snus? Nej, aprilmånaden är den tredje varmaste Indien på 122 år. Ja. Ja. Indien har just genomgått den tredje varmaste aprilmånaden på 122 år enligt Indiens meteorologiska departement. IMD rapporterar nyhetssatsen Indian Express. 11 väderstationer har översäkt sina tidigare temperaturrekord. Ytterligare 3 tangerade tidigare temperaturtoppar. Alltså, jag såg någon karta som visade att det i centralaste Indien på vissa platser hade varit närmare 60 grader. Då kokar du. Du dör. För att blodet koagulerar i hjärtat på dig. Nej, jag vet inte om det är det som sker vid de temperaturerna, men det är dödligt. Det är väldigt, väldigt farligt. Alltså det är väldigt, väldigt, väldigt farligt med 50 grader om man inte vet vad man håller på med. Jag kommer ihåg det där när jag var i Kina. Liksom, jag vande mig vid att det är 40 grader och 100% luftfuktighet. Liksom. Man vänjer sig. Jo. Men det är livsfarligt att komma till en sån ställe och inte vara beredd på mycket mer man måste dricka och vilken jävla toll det har på kroppen. Och folk får ju så här, alltså gamlingar som inte är beredda på det här dör ju. Som flugor. Det hände ju förra sommaren också. Många dör faktiskt varje år. Det är true. Jag ska bara gå tillbaka till det där. Vi måste sänka bensinskatten. Kringlan är alltså för utvandring som AFS. Ja, det är mycket riktigt. Att jag är positiv till utvandring om du själv väljer det. Att tvinga folk till utvandring tycker jag är mycket problematiskt. Och om man ska skapa incitament för människor till utvandring så måste man göra det både med det landet de ska utvandras till goda minne och på ett sådant sätt att man inte försöker lura folk att göra det. Och sen så ska vi också tänka på att det blir ännu jobbigare om man inte har ett system för det när det inte är vi som tvingar någon utan när det är naturliga saker som tvingar människor på flykt. Ponera nu att Indien som blir så varmt så människor kan inte bo där. Och sen Kina därefter. Var ska de människorna bo? Sibirien eller? Gobiöknen? Ja. A sustained wet bulb temperature exceeding 35 is likely to be fatal even to a fit and healthy people unclothed in the shade next to a fan. At this temperature, human bodies switch from shedding heat to the environment to gaining heat from it. Ja, exakt. Indien är väl typ 20% värre. Jag tror att Indien och Kina är väl mer än hälften tillsammans, va? Mm. Ja, nej, men det ligger ju... Alltså, man kan inte göra sig av med värmen. Det är lite problematiskt. Men det är ju dit vi är på väg. Alltså, förstå hur många människor som kommer att vara tvingade att lämna där de bor. Oh. Jag vet inte, det går inte ens att försöka föreställa sig med problemen vi kommer att ha. Jag menar, jag var ju inte ute i den temperaturen 24-7, ska man komma ihåg. Heller. Men du vänjer dig. Ja, så jag, när jag har varit i de temperaturerna, jag tycker inte man vänjer sig. Man liksom planerar. Ja, alltså här... kroppen slutar ju svettas i alla fall. Alltså jag svettas ju inte i den temperaturen. Okej, ja. Hålla för dig själv. Det bara rinner om mig. Men kroppen fattar väl på efter ett tag att det hjälper inte. It's not helping. Jag vill bara jävla dum kropp då. Vi måste uppgradera vår biologi så att vi kan kyla oss på annat sätt. Vi får bli som hundarna. Inte heller hjälpsamt. 100% luftfuktighet. Är inte det liksom solid vatten då? Nej, det är märkligt hur man mäter det där lite grann. Jag kan hålla med om det. Någon kanske kan prata om varför det är så luft.
fuktighet. 100%. Exakt. 100% relativ luftfuktighet betyder att luften är helt mättad med vatten och inte kan hålla mer vattenånga. Det vill säga eventuell ytterligare vattenånga som tillförs luften kondenserar till vätska eller samlas i luften som dimma. 100% saturated. Hej, hej. Det är skitjobbigt när det blir typ 60. Jag tycker om när det är hög luftfuktighet. Jag gör verkligen det. Det blir svårt att andas. Jag tycker det är skönt. Men jag kan verkligen förstå att man får lite panik. Det är som att sitta... Du vet det där förrummet i, så här, i bastun som ibland finns där det är jättehög... Så här, eller du vet, jag älskar att sitta i så här ångbastu, tycker jag, asskönt. Där är det inte så varmt, det är 50 grader bara, så här, total ånga överallt. Har du varit i regnskog någon gång, Kringland? Ja, det är skönt. Det är sådär. Nej, jag gillar det. Jag tycker det är ashärligt. Jag har krav på aircondition. Men alltså, jag kan förstå att man får, vissa människor får lite panik, liksom. Och jag kan förstå, jag kan förstå känslan. Jag tycker inte om trånga utrymmen, till exempel. Så här, och typ så här, krypa genom en jättetrång... Med tjockis. Ja, nej men alltså inte så. Inte såna grejer. Men du vet, så här, om vi skulle dyka någonstans. Och så kommer vi till en grotta. Trång grotta eller någonting. Som vi ska tränga sig igenom. Och vi vet inte var den slutar. Då kan jag tycka det är jobbigt. Eller det var någon tjej som fastnade i... Då kanske jag tycker det är jobbigt. Du, om vi kommer till en grotta och vi inte vet vad som är på andra sidan, du kommer få slå ihjäl mig för att få mig att försöka. Jag såg det var någon så jävla rolig. Men det här typ kan jag få lite så här, bara fan vad jobbigt. Så hon har klättrat in i en tvättmaskin och kommer inte loss. Det här videot kan ge mig lite så här, bara, aha, fuck. Bara, du vet, så här, inte kunna se någonting, försöka komma ut. Jag vet typ inte när jag sitter på det. Don't do this at home. Att fastna i en hiss är det värsta jag vet, aldrig när man får komma ut. Så att först, ja, men alltså jag ska kanske visa den här så här, bara så att ni förstår. Sitta fast så här liksom. Fruktansvärt irriterande. Men också vara fast i ett väldigt trångt utrymme där man inte kan röra sig bakåt eller framåt. Då skulle jag kunna drabbas av panik. Det kan jag fan säga så. Då måste jag göra andningsövningar bara. Okej, det är lugnt. Ja, det är alltså det är du som kommer få klättra ner i motorn, det vet du va. Ja, men det är motorn och sånt, det är inte så farligt. Men tvinga mig inte att klättra. Så här, problemet, motorn ser man utrymmet runt. Förstår du vad jag menar så här? Typ att vara inne här med huvudet först in i en sån här och inte kunna komma ut skulle jag tycka var skitjobbigt. Ja, men där ska du inte in. Där skulle jag kunna få mig. Nej, jag ska inte. Jag inte in. Så här, tänk dig att det är en öppning och sen är det en trånggång. Liksom. Det är mer så. Motorn på de här båtarna är inte så. Och känns inte som att man inte skulle kunna komma ut ur. Jag vet inte. Om inte någon stänger luckan och sätter sig på den. Men exakt. Alltså det är ju å andra sidan aldrig ett sån här roligt practical joke som jag skulle kunna tänka att göra. Åh, jag sätter mig i tvättmaskinen. Bara, då. Nej. Okej. Okay. Kenta bara, är det detta som är BDSM? Ja, ah, jo. Alltså, ser lite, någonstans är det mer så här någon form av vighetstävling. What the world will look like for degrees warmer. Kolla, det är lite skog kvar här i alla fall. När beräknas det här va? 4 grader. Will your grandchildren live in cities on Antarctica? Det är inte otroligt. Ja. Oh. Det som är så jävla sorgligt är att större delen av alla de här jävla öarna som vi är intresserade av är helt jävla borta. Deglaciation av hela, alltså det här är bara dött.
Men alltså jag tror det är liksom, det kommer ju vara jättetrevligt att segla runt Sverige vid den tidpunkten. Ja, man får segla här uppe. Kan segla lite. Kan åka till Western Antarctica här nu. Ja. Och jag känner det här, alltså Ryssland ser ju riktigt trevligt ut. Ja, alltså Ryssland har väl ingenting emot det här. Det hade varit sjuka om det här som är ryssarnas lång. Big master plan, exakt. Märkligt att det inte mer för att minska klimatförändringen. Det kommer ju innebära för enormt. Ja, men exakt. Ja. Alltså, vi säger ju det också. Liksom, är det någonting som man bör vara intresserad av? Är det hur vi ska faktiskt komma till rätta med det här? Om vi faktiskt på allvar är intresserade av att minska flyktingströmmar i framtiden. Så finns det en sak som vi bör fokusera på över allting annat. Och det är att se till så att vår planet faktiskt behåller ungefär den typen av temperatur det hade för 50 år sedan. Kurskis sagt har en bra hopp i en video, är det så? Vad är det ni skickar för video då? Kurskis sagt is the shit, så den kan jag tänka mig att se. Ge oss hopium, please. That all of the water levels around the world rise. Nej, nej. Nej, det här är det bästa taket. Det här är det bästa taket på hur vi löser det. Det här är vad han kallades för New York Times. The smart guys. Intellectual, vad fan han kallar. Nu ska vi lyssna vad the brainchild's got for us. That all of the water levels around the world rise by let's say 5 feet over the next 100 years, say 10 feet by the next 100 years, and it puts all the low-lying areas on the coast underwater. Okay. Right, which let's say all of that happens. You think that people aren't going to just sell their homes and move? Det är någon som har gjort en edit på den här. Aj. De har klippt ihop det, ganska kul. You just, hello, they're just gonna sell their homes and move, hello? What's the problem? Oh. Ah, beautiful. I'm just gonna sell my home. Bara flytta. Det är inte som att de tänker så här, vänta här, vad händer när folk bara flyttar någon annanstans? Vänta här, det var ju inte vi som tyckte det var dumt med... Ha. Ha. Ja, nu ska vi titta på vad som händer. Jävla jobbigt ljud bara. Just one small problem. Sell their houses to who, Ben? Fucking Aquaman. Just det är. Det är H Bomber guy. The big brain, det är big brain. Big brain moment där. Our home is burning. Rapid climate change is destabilizing our world. It seems our emissions will not fall quickly enough to avoid runaway warming, and we may soon hit tipping points that will lead to the collapse of ecosystems and our civilization. While scientists, activists, and much of the younger generation urge action, it appears most politicians are not committed to doing anything meaningful, while the fossil fuel industry still works actively against change. It seems humanity can't overcome its greed and obsession with short-term profit and personal gain to save itself. And so for many, the future looks grim and hopeless. Young people feel particularly anxious and depressed. Instead of looking ahead to a lifetime of opportunity, they wonder if they will even have a future, or if they should bring kids into this world. It's an age of doom and hopelessness, and giving up seems the only sensible thing to do. But that's not true. You are not doomed. Humanity is not doomed. Ska börja lägga ägg istället eller vadå? Despite the seriousness of the situation. Det roligaste vore om den bara var klar här. Där var filmen klar, där är outro. But that's not true. You are not doomed.
humanity is not doomed. Done. Despite the seriousness of the situation, for years, positive trends have accumulated, and there is finally some good news and a clear path towards our collective climate goals. Welcome to our TED Talk. Please watch this video to the end. Check out our detailed sources afterwards to learn more. Okay, let's start with the scariest things. Cancelling the apocalypse. Some of the most widely shared stories about climate change are that it is an existential threat, the end of human civilization, and maybe even our own extinction. Jag vill nog vara tydlig med att jag tror inte att det här är någon extinction event level threat. Det är bara oerhört mycket osäkerhet och väldigt många onödiga problem och väldigt, väldigt mycket onödig skada. För ingenting. När vi hade kunnat ta ett steg framåt så blir vi istället tvungna att ta massa steg tillbaka. Det är klart att det finns några, alltså, vi kommer, människor i stort kommer att överleva. An event, and that it's basically unavoidable now. But what does science actually say? As of 2022, the global average temperature has risen 1.2 degrees Celsius compared to pre-industrial times. Limiting warming to 1.5 degrees was the most ambitious goal of the Paris Agreement, but we are not likely to meet it. Already with the warming we have today, hot places will get hotter, wet places wetter, and the risk and strength of extreme weather events increase significantly. Warming beyond 2 degrees makes all of these extremes more extreme, extreme weather events more common, with more ecosystems under major pressure. Some will not survive. At 3 degrees, significant parts of Earth, especially in developing countries, might become unable to feed their populations. Heat waves will become a major global issue. Large-scale natural systems will break down. The scale and frequency of hurricanes, fires, and droughts will further increase and cause trillions in damage. Poor regions and subsistence farmers will be hit the hardest. Hundreds of millions of people will need to leave their homes. In the 4 to 8 degree range, the apocalypse begins. The hothouse Earth, where things change so quickly that it may become unable to support our large human population and billions may perish, leaving the rest on a hostile alien planet. Okay. A decade ago, for lack of action and perspective... Mm. Nu missade du det där. Men såg du det där vattnet mellan husen? Där kan vi segla. Det fanns lite vatten kvar här. The apocalypse begins. The hothouse Earth, where things change so quickly that it may become unable to support our large human population and billions may perish, leaving the rest on a hostile alien planet. A decade ago, for lack of action and perspective, many scientists assumed a 4-plus degree world was our future, and a lot of public communication focused on exactly this future path. Luckily, it's much less likely that this version of the apocalypse will come to pass. If current climate policies stagnate, we're likely to end up with warming of around 3 degrees Celsius by 2100, which is scary and tragic and far from acceptable. But this is actually good news. How? In the last decade, we've seen enough progress that most scientists now think that we have likely avoided apocalyptic climate change. Although substantial risk still remains, we can pretty confidently say that humanity isn't going anywhere. Civilization might have to change, but it will endure. Which begs the question, what has changed over the last 10 years, and is this really good news? The invisible shift. You probably know this story. The last decade has been an immense failure for climate policies around the world. Instead of passing comprehensive, binding bills that would meaningfully reduce emissions, we mostly did nothing. A lost decade with one negative record after another. And this story is true, and it's one reason why so many people are giving up. But it is not the whole picture. Despite the lack of climate policies and ongoing lobbying and misinformation campaigns from the fossil fuel industries, there was a lot of progress. Let's go back 20 years to see why today is so different. Between 2000 and 2010, greenhouse gas emissions had grown by 24%, three times as much as the increase in the previous decade. Subsidies for fossil fuels aimed at promoting economic growth caused a colossal increase in their consumption.
For developing countries like China and India, coal was the cheapest fuel for growth, while rich countries showed little interest in changing their ways. In 2010, many people expected these trends to continue. Instead of decreasing fossil fuel use, its consumption would rise. The next decade turned out to be very different, though. First of all, coal burning in developing countries like India has slowed down or leveled off, like in China, and it's plummeted in rich countries like the UK and US. Since 2015, three-quarters of planned coal plants have been cancelled, and 44 countries have committed to stop building them. 10 years ago, that would have seemed like wishful thinking, but today we can say with confidence, coal is dying. It's just not competitive anymore, because technologies we thought would remain expensive matured rapidly instead. Renewable electricity has shown explosive progress. In a mere decade, wind energy got 3 times cheaper. Solar electricity is now 10 times cheaper. Och där, solar energy, där måste man faktiskt få lite, där kan man ge Kina en oförtjänt kram i hur mycket energi de har lagt och tid och pengar. Cheaper than coal or any other fossil fuel burning power plant, despite the massive subsidies and global infrastructure propping up fossil fuels. 25 times more solar and nearly 5 times more wind electricity is produced today compared with 10 years ago, which is of course not nearly enough. One of the biggest obstacles is the variability of their power output. Renewables need a lot of energy storage to be a reliable power source, like expensive batteries. Amazingly, battery prices have decreased by 97% in the past 30 years, 60% in the last decade alone, which will serve all kinds of green technology like electric cars. You might say, well, that's great, but didn't Kurzgesagt's last climate video say that while wind and solar are nice, we need nothing less than a fundamental transition of our global industrial system? Yes, but luckily the shift goes beyond just the energy sector. Throughout the economy, people are working on improving current technology to lower emissions. We're rapidly replacing old incandescent light bulbs with LEDs that are 10 times more efficient. In 2020, about 7 out of 10 new cars in Norway were electric or hybrid. In 2021, it was already 8 out of 10. And the list goes on, from electric heating and better insulation to ships traveling at half speed to save fuel. Wherever you look, you find scientists, engineers and entrepreneurs trying to solve some aspect of climate change. Enormous amounts of human ingenuity are being brought to bear on this problem, with more and more people deciding to prioritize preventing rapid climate change. Solutions for low-carbon production of cement, electronics and steel, and innovations like artificial meat and carbon capture are in the works. The more of these technologies we deploy, the cheaper new and better technology gets. The cheaper they get, the more people use them, and so on. We can see the impact already. The domestic CO2 output of rich countries is falling without a major recession. Since the year 2000, the EU as a whole shows a 21% decrease, Italy 28%, the UK 35%, Denmark 43%. But the best news may be that emissions are no longer necessarily coupled with economic growth. In the past, this was an inconvenient truth. To get richer, you had to emit more, which led to fierce arguments between developing and developed countries about the fairness of reducing emissions while their populations were still poor. But in the last decade, we've seen that it is possible to increase prosperity without increasing emissions. Emissions in the Czech Republic dropped 13%, while their GDP grew by 27%. France reduced their CO2 emissions by 14%, while increasing GDP by 15%. Romania saw an 8% decrease and 35% growth. And even the largest economy on Earth, the USA, decreased emissions by 4% while growing their GDP by 26%. 4%? Really? Some of you may call this a numbers trick, that rich countries are just exporting emissions to poorer nations by moving the dirty parts of their economies like manufacturing. But even when we account for all of our imported goods, the numbers still look positive. It's no longer a matter of having to choose between prosperity and the climate, as it seemed to be a decade ago. Developing countries will profit from that, because as rich countries pay for the expensive development of green technologies, they can adopt them more cheaply. They can skip most of the high emission phase that today's rich countries went through. We are at the point where not decarbonizing is a bad business decision.
And we haven't even really talked about solutions like carbon capture. In 2000, it didn't really exist. In 2022, that technology does exist and costs around $600 to remove 1 ton of CO2 from the atmosphere. As investment pours in and the technology matures and begins to scale, it's likely that these costs will plummet over the next few decades. So everything's fine then? Well, let's not get carried away. All of these processes are great, but not nearly fast enough. We're still doing way too little, and technology will not magically solve everything. We need to use fewer resources and use them longer, design consumer goods that are repairable and durable, and decrease our energy requirements. We need much better infrastructure, agriculture, and cities. It will still be hard work, especially to get the right policies passed and enacted. But for the first time ever, there are a few trend lines pointing solidly in the right direction. And now imagine if all of this was achieved without proper financial and political support, and despite fossil fuel lobbying, just think what humanity can do when climate change finally gets the political attention and funding it needs. So is it okay to feel hopeful again? The situation is still dire and serious, so what's the point of focusing on this side of the story? The trap of hopelessness. Climate change can feel overwhelming and make your future seem bleak. The sadness and hopelessness that many people feel is real and very destructive because it causes apathy. Apathy that is only serving the fossil fuel industry that is still delaying change however it can. In a sense, they have weaponized hopelessness. We are now in phase 4 in the public debate about rapid climate change action. Phase 1 was, climate change is not real. Phase 2 was, climate change is real, but not caused by humans. Phase 3 was, climate change may be caused by humans, but it's not that bad. Phase 4 is, climate change is no longer avoidable. We are doomed, and it doesn't matter what we do. If we want the world to change, we first need to believe that change is possible, and we have an abundance of evidence that it is. Changes to our industrial system are gaining momentum. Technology gets better and cheaper. Climate change has become a key issue in most free elections. As more and more younger people move into influential positions, they prioritize climate change and work on new solutions. In 2022, most governments not only acknowledge it, but set their own net zero goals in democratic and autocratic countries. The results of years of fighting a steep uphill battle are now clearly visible. The pressure needs to keep increasing to make sure that the promises made today are actually kept. Climate doomerism is the equivalent of giving up, even though you can still prevent not just the worst case, but also mitigate most of the bad things, make changes in time to adapt better, and prevent the poorest from suffering. That is why hopelessness and apathy are so dangerous. If the last, in many ways, wasted decade has shown anything, then it's that progress is being made, and that dire scenarios are just predictions, not our sealed fate. As of 2022, based on current global policies, we will end up in a 3 degrees world. Now it's our job to yet again prove the predictions wrong, despite how serious and urgent things are, to turn that 3 degrees into a 2 degrees and then see where we can go from there. For that, we need hope. And we hope we gave you that today, at least a little. Ja. Nej, men det är bra. Nej, men det är sant. Jag menar, det är klart det är det. Ja, alltså Kurske sagt det on point som vanligt. Ja. Jag vet inte. Men jag vill prata om också. Alltså, det finns ju ingen poäng att vara... Man måste göra det man kan. Det tror jag. Det som är frustrationen är ju naturligtvis att den politiska, alltså makteliten är ju fullkomligt ointresserad av att verkligen ta tag i det här. På många sätt. Eller visar sig ofta på den, i den sidan, i de faktiska frågorna. Bristen på politisk vilja. På ett sätt. Och det är inte för att det egentligen är en brist på politisk vilja. Det är liksom för att... Men ska jag skulle säga, det är väl ungefär som varför vi nu... Om vi ska se det positiva som händer idag är ju faktiskt att EU verkar förbereda på att banna rysk olja. Det vore oerhört positivt. Det är ett jättesteg om man driver igenom det. Bara det är ett jättestort steg.
vore oerhört positivt. För att det som är grejen är att vi har politiska ledare som måste våga fatta riktigt obekväma beslut. En plan för att Sverige skulle behålla bron. Ja, nej, det är helt sjukt. Men det är ju liksom det som jag kan känna mig hopplös för. Jag liksom, tror jag... Det är också så jävla sorgligt att se på ett sätt att vi har samma jävla boomer-mentalitet kvar i makten. Trots att liksom den folkliga viljan, det är ju precis som att titta på USA. Liksom den allmänna folkliga viljan är skittydlig. Men vi lever inte på det sättet i demokratier. Alltså... Det verkar inte vara viktigt att representera den folket i de här frågorna, utan man representerar andra intressen. Vet du varför det är så effektivt att sälja heroin till nyfödda? Någonting om sked? Nej, men. Det är en växande marknad. Nej, det är true. Det är på tal om det. Vet du varför det är så oerhört... Det är liksom lite samma anledning. Varför är det bästa sättet att signalera att man är en god person är att slåss för fosters rättigheter? På tal om abortfrågan som vi ska ta någon annan dag. Men det är ju ett briljant sätt att visa att man är en god människa. I mean, rag to life. Och vara så här moraliserande över en grupp människor som inte ens finns. Kenta. Använda smör istället för olja. Det är ett steg. Ett steg åt rätt riktning. Må bra, hörni kära vänner. Jag ska gå och lägga mig, ja. Jag är faktiskt skittrött. Det ska bli skönt. Det ska bli synt att sova. Det förstår jag. Det håller jag faktiskt med dig om. Jag undrar varför. Det blev helt slut under de här mötena. Jag bara kände så här. Jag satt nästan och gjorde en autoklippning så här. Bara blinkade. Hörde inte riktigt vad de pratade om. Och bara... Men vad var poängen, Peter Willard? Vad var poängen? Poängen med vad? Vi gör inte det här för en poäng. Med att beskydda foster. Det var en ordvits. Jaha, din var nog visst. Min hade nog en poäng. Att det är bara, alltså... Den kristna högern och deras försök att visa sig på någon moralisk höjd när de försvarar ofödda personer är briljant politisk strategi. För du kan godhetssignalera om en grupp människor som du aldrig behöver försvara. Som aldrig kan säga någonting. Som aldrig har... Du vet, de finns inte. Det är som... Det är briljant. Fosterfetisch. Högen. Skip. Vi har slutat med punchlinen nu helt. Let their hearts beat. Men det är ju liksom, jag tror också att det är så här bra för människor som bara är fruktansvärda människor. Känner att de är fruktansvärda människor och liksom ändå vill så här kunna godhet signalera något. Kvinnokontroll för tishögern. Ja, det är klart det är stora delar av den också. Men det är en briljant grupp att försvara. Så jag menar, jag tror inte... För den centrala rollen... För liksom den centrala politiska viljan skiter väl i det naturligtvis. Annars hade de ju brytt sig om människor när de har fötts. Om de var intresserade av liv. Men för de som följer det tror jag att det är många som är så. Det är väldigt bekvämt. Det är väldigt bekvämt sätt att kunna... vara en god kristen eller god moral och peka på hur god och högstående moralisk varelse man är. Ja. Mjölk och makaroner, det kan alla ha för mycket av. Men nu ska vi... Nu ska vi äta mjölk och makaroner. Ja, vi ska gå offline. Vi ska bjuda Mira. Ja, det är ju jättebra. Vi kommer skicka över till Mira så får ni titta på henne när hon spelar spel. Ja. Precis, point and click är det. True. Vi skickar det dit. Puss, vi ses imorgon. PTV. Oberoende. Piratistisk media. Skapad och finansierad av tittarna.